Trots att guld inte luktar så ligger det en doft av guld över Göteborg. Ikväll kan Frölunda för första gången sedan 1965 bli svenska mästare i ishockey. Ja, nu är det dags. Frölunda ekade i Skandinavium från 12 000. Det är absolut fullsatt. Biljetterna kostar 450 kronor. Thomas Andersson, dagens domare, den tredje domaren i finalserien på fyra matcher. Thomas Andersson, kuben kallad bland spelarna. Ett schysst smeknamn på en domare. Frölunda är inte bara Sveriges bästa ishockeylag för tillfället. De har också de största publikintäkterna. Man räknar med ungefär 45 miljoner i publikintäkter den här säsongen. Otroliga siffror. Jörgen Jönssons siffror i grundserien hade ni där. Han var bäste poängklockare i Färjestad. Men har i detta slutspel på 13 matcher bara fått ihop 3 poäng. Och inget enda mål, Stefan. Anmärkningsvärt. Nej, det är klart att det är anmärkningsvärt. Och den som är störst missnöjd med det är Jörgen Klart. Och han har ju varit väldigt duktig just i spelet och sådär, men har totalt missat att göra mål. Marko Jantunen har också inte kanske gått så det jättebra. Han är en liten gubben i lådan som vi har pratat lite grann om förut. Men framförallt just Jörgen Jönsson, att där måste ju Färjestad försöka få igång Jörgen. Det är ett måste för Färjestad. Marko Jantunen hade ju högtidsstunder tidigare i slutspelet mot Djurgården bland annat. Dieter Kalt, den mest pålitliga målskytten totalt sett i Färjestad. Österrikaren Kalt som gjorde 18 mål i grundserien. Ja, ni fått se några av huvudpersonerna i den här finalen. När Frölunda vann SM-guld 1965, då hette huvudfigurerna Ronald Surapelle Pettersson, Lars-Erik Lundvall, Gert Blomé, Arne Karlsson, bara för att nämna några. Men det är alltså 38 år sedan Frölunda tog ett SM-guld. Och vet du, Stefan, de har aldrig vunnit en SM-final, för då var det seriespel. Sen dess har de förlorat mot ditt gamla gäng Brynäs vid 3 finaltillfällen och mot Luleå 96. Ja, det är lite anmärkningsvärt. Den här gamla serien som hängde med rätt så länge, men sen slutspelet att man har bommat. Jag tror inte det bekymrar dagens Frölunda det minsta, men det är en intressant statistik och ja, det kan ju hända. Vem vet att det blir en förändring. Ja, Conny Evensson som ni såg i bild där, han har pratat om att det inte är lätt att slå in matchbollen. Ja, kan det bli så mycket lättare än så här på hemmaplan? 12 000 drygt åskådare, ett fanatiskt publikstöd och 3 matchbollar. Ja, men för Frölunda nu, de har en ruskigt positiv energi. Och det gäller att kunna kontrollera den också och inte vara liksom övertänd, utan koncentrera sig på rätt grejer. Ett match i taget brukar man säga på sportklyschevis, eller tränarna brukar säga det. Men du säger till och med i det här läget, ett byte i taget. Ja, jag tror det. Man ska bryta ner en match
till alltså egentligen till byten, till pass, alltså det är koncentration i varje läge, det är det som gäller för Färjestad. Här börjar Färjestad med Per Bäckers formation mot Frölundas första line. En intressant taktisk förändring. Vi får se hur det kommer att se ut framöver. Claes Eriksson alltså en god defensivspelare. Norrena i mål för Frölunda. Wallenheim i mål för Färjestad. Frölunda i röda tröjor. Här kommer då Färjestad. Bryter in i anfallszonen. Det är Dieter Kalt framför mål. Finns det gott om gult och lila. Jörgen Jönsson, Peter Nordström. Intensiv matchöppning ifrån Färjestad. Det är läge för Nordström. Nordström skjuter utanför. Radek Hammer, den tjeckiske landslagsbacken, tappar pucken vid offensiva blå. Nära, nära att Jari Tolsa i Frölunda kommer loss. Det är en väldigt fin öppning av Färjestad. Jag tycker man kan se på killarna att det är beslutsamhet som vi kanske inte har sett så mycket av förut. Men bra, bra tåga i dem i anfallszon det där byt. Per Lundell är det som tar burskydd bakom sin målvakt. Och så spelar han en djup puck som var ämnad för Jantonen. För detta publikfavorit här i Skandinavien när han spelade för Frölunda. Här slår då Wallenheim och pucken över sargen och kommer att få 2 minuters utvisning, för sådan är regeln. Sämsta möjliga start då för Färjestad som öppnade pick och åker på en fullständigt onödig utvisning efter 1:45. Och reglerna är väldigt hård just för en målvakt. Man får ju inte på något sätt, alltså, hade tagit i plexiglaset eller sargen och gått ut, har det inte varit något problem. Men just med att han, som vi kommer att se här snart, lyfter den rakt ut i upp på läktaren, då är det 2 minuter och det är inte mycket annat för Thomas Andersson än just att ta det beslutet. Nej, han måste det. För regeln är så. Då får Wallenheim att jobba direkt här. Det är Frölunda i powerplay 2 minuter. Oskar Ackeström skjuter, styrning utanför. Ganska hög klubba därifrån Joel Lundqvist. Magnus Kahnberg, Kimmo Eronen. Magnus Kahnberg, framför mål finns Joel Lundqvist. I bortre stolpen finns nu Ackeström. Det blir Eronen istället. Eronen skjuter, det blir retur från Wallenheim och med Färjestadspelarna får tag i pucken. 1,5 minut kvar på utvisningen. Färjestad försvarar sig med Peter Hammarström och Claes Eriksson som forward. Med Lundell och Trygg som backar. Kallio, Tommy Kallio, pucken ut till Magnus Johansson. Via Trygg, upp i nätet ovanför plexiglaset, spelet avlöst. Hellen där, tappar hjälmen där precis. Men Kallio tog sig in från hörnet. Och vad som var lite anmärkningsvärt där, det var egentligen att det var tre Frölunda hiter runt omkring målet. Det var en ensam Färjestadsback där. Så vi ser det Per Lundell som får försvara sig tappert här. Vi ser att 2 Frölunda hiter till höger om Wallenheim och där. En rapp av Kallio just att ingen tveksamhet, 3-4 snabba skär in och ta ett avslut. Slutspels bästa poängklockare nummer 71 Tommy Kallio för detta Philadelphia Flyers. Här ligger då en Frölunda spelare neddragen men ingen åtgärd från domaren. 45 sekunder kvar och Wallenheim har pucken i plockhands. Ja, det var kallt av. Han bara tog ner den och liksom la ner den på isen och satt igång spelet igen. Men rapp passning spelar Frölunda också. Ska bli rönt för det. 1,5 minut kvar på utvisningen. Där Kallio är på gång igen. Han är väldigt duktig på skridskorna, Tom Kallio. Och det kommer att bli en utvisning för fasthållning. Och i 23 sekunder kommer Färjestad att få spela 3-5 när Per Holmberg får sätta sig i utvisningsbåset. Tiden 3:22. Ja, 23 sekunder nu med ett 5-3 för Frölunda. Per Holmberg som då tar sig friheten egentligen, holding the stick. Och det börjar ju egentligen med att det är Kallio som och Peter Nordström håller i hans klubb. Och det där skulle definitivt ha varit en utvisning då på Kallio. Men det är inte det som blir utvisning i nästa läge. Men det var en intressant där att det var just Kallio som började där. Frölunda
förlorar teckningen och tappar då kanske möjligheten att formera sig i 5-3 spel i anfallszon. Ja, de har 10 sekunder på sig. Magnus Johansson har pucken. Ronny Sundin vill skjuta. Gör det också. Målvakten räddar. Pucken går ut till en retur. Oskar Ackerström inne här också. Och så kommer den fjärde Färjestad-spelaren in. Och den där teckningen som Bäcker vann var viktig. Mycket viktig. Dryga minuten kvar på Holbergs utvisning när Gregor Artursson med god skridskåkning går över offensiva blå. På mål sticker Claes Eriksson. Bra Gregor Artursson där och vågar hålla i, tar upp pucken i banan. Ingen rädsla där utan stark och just att hålla i den. Här ligger alltså Färjestad på i anfallszonen trots att de är en man kort. Nästan positionsspel i spel 4-5. Byter då i Färjestad in med Jörgen Jönsson och Peter Nordström. Två av elitseriens effektivaste så kallade penalty killers. Jens Karlsson gav Peter Nordström en rejäl tackling och till och med så jag tror gjorde lite ont för Jens Karlsson. Jens Karlsson, den mest utvisade spelaren i slutspelet i Frölunda. Och också på 5 matchers avstängning. En tuffing, men sådana behövs också. Ja, det är det jag tror lite grann Färjestad skulle behöva. Några som kan gå in och liksom ta tag i det och trycka till nere i Frölunda zon. Man har inte riktigt haft det. Man har haft lite avarter egentligen, typ som Hyvinen har sysslat med förra matchen. Crosschecking. Ja, han är inne nu och har pucken. Han åkte på 5 minuter och matchstraff i slutet av den förra finalmatchen. Men det var så kallad game misconduct, så att det betyder att man får spela nästa match. Det finns något som heter match penalty också och då blir man automatiskt avstängd. Det beror alltså på hur grov förseelsen är. Skott som studsar på Frölunda spelare till en Frölunda kontring. Det är Peter Ström. Ström då attackeras ganska häftigt men pucken ändå till Frölunda spelare. Läge för Joel Lundqvist, missar dragskottet. Ulf Söderström till Rodin som får sig en tryckare ner i sarghörnet. Skott från långt håll som norrerna tappar ur plockhandsken. Norrerna som fått 80 skott emot sig på 3 matcher och bara släppt in 3 mål. Ja. Här är Wallinheimo. Han har inte alls samma fina statistik. Kallios chans när han kom in från hörna. Lite chanser på Wallinheimo. Här har tacklingen Jensa Karlsson tar på Peter Nordström. Tvärstopp för Peter. Wallinheimo har släppt in 27 mål på 303 skott. Men han har också stått samtliga matcher i slutspelet för Färjestad. Som kommer här genom Kalle Sten tillbaka i laget idag. Spelade ju inte senast, har problem med en hälsena. Farligt droppas i egen zon. Ger läge för Färjestad kanske. Nej. Lite hakningar och grejer på just Kalle Sten. Oskar Ackerström som hade klubban under tröjan på Färjestadspelet. Snabb spelvändning, bra uppspel. Misstänkt offside-läge. Jonas Jesper skjuter, pucken räddas av målvakten. Och så är det blås för hög klubba. Ja, vi kändes det som offside. Jag tyckte också att det var offside där. Ett snabbt anfall av Frölunda och ser där just en backhandpass eller backhandskott här som Wallinheimo får lite problem med. Pucken går högt upp i luften och vi får en hög klubba då som avslutning på detta. Jag tror det är Pelle Pressberg som är uppe och viftar med klubban. Där ser vi det. Han prickar ju. Ja, pucken, det är bra gjort. Det är bra gjort. Pucken, nästan så att den var på väg in där. Bra tekat igen av Per Bäcker, unge Färjestadsforwarden. Jens Karlsson jobbar hårt för Frölunda, nummer 58, där har han pucken. Och Jonas Frögren på ryggen dessutom. Miss egen zon, läge för Frölunda, pucken utanför.
Frölunda börjar få lite grepp på Färjestad nu. Samtidigt som det kommer skott i samband med en offside-avblåsning. Och vi har Ola Wenström någonstans på Skandinaviums läktare. Ja, bland 12 000 andra. Där är bland två guldgossar från 65. Sura Pelle Pettersson först. Vad säger du om inledningen? Ja, det verkar bra. Fick nästan överläge lite för tidigt i matchen. Är ni nervösa? Nej, Frölunda verkar pigga i benen, så jag är inte nervös ännu så länge. Sagt av Lars-Erik Lundvall. Vad tippar ni då? Ja, jag tror det grejer sig redan idag faktiskt. Ja, det lutar åt det, men det är väl kanske lite för tidigt att säga ännu. Vi kanske återkommer, hörni. Ja, tack. Ja, lite tidigt är det nog alltid. Jag har inte ens gått 8 minuter den här matchen. Och det är fortfarande 0-0. Ola Wenström hade träffat Sura Pelle Pettersson och Lars-Erik Lundvall, två av guldhjältarna från 1965. Då Frölunda vann serien före Brynäs IF. Färjestad i anfallszonen, bra jobbat. Norrena ute, får inte pucken ur zon. Rodin lägger ner den på mål. Norrena sitter på ändan, har tappat balansen. Det är kamp bara. Kamp framför Frölunda-kassen. Inte mycket till spel. Skott. Farligt, lurigt skott av Niklas Andersson. Bäddar för en Frölunda-retur. Kallio som var på returen, men mycket bra av Niklas Andersson just där. Ett avigt skott på bort till stolpen. Jättesvårt för Wallenheim att hantera. Åtta minuter, 46 sekunder. Första perioden i Skandinavium, 0-0. Rodin som frästar. Vi ser där Norren har ramlat, tappar balansen. Sen är riv och slit här innan den här kontringen kommer då. Niklas Andersson på högerkanten. Vi ser här handledsskott på bort till stolpen. Kallio går på retur. Och här ser vi varför Norren har lagt sig på ändan. Det var Peter Norsson som trippade honom. Huvuden med pucken skjuter ett dragskott som Norren är med på. Hannes Huvuden, nummer 35. I Färjestad från Columbus i NHL. Det viktigt är just att Färjestad tar skott och att man har mycket folk på mål. Det är jätteviktigt nu. Folk framför mål, framför näsa på norrerna, stör förhoppningar på en retur. Kunna raka in. Var är pucken? Den är alltjämt i Frölundas zon. Pucken är till Ulf Söderström som skjuter direkt via Frölunda klubba till en ny tekning. Ulf Söderström, ett mål, fem målgivande passningar i slutspelet. En duktig playmaker och har ju gjort mycket mål också historiskt sett, men haft en tunn säsong. Men klart en frisk Ulf Söderström skulle vi ha sett mycket mer av. Den kapaciteten har han. Peter Hammarström tekar för Färjestad. Det blir ett nytt skott mot norrerna som är skicklig med plockhandsken. Bra rörelse på Kahnberg i Frölunda. Frölunda inne med succéskedjan, får vi säga. Joel Lundqvist 20, 11 Magnus Kahnberg och 14 veteranen Patrik Kahnberg. Ronny Sundin där med pucken och Magnus Johansson backar. Sundin är tung. Det gör ont att möta honom. Här kommer då Joel Lundqvist med fart. Lundqvist har med sig Kahnberg. Kahnberg har pucken, men pucken hoppar över hans klubba. Kahnberg skjuter. Ner i hörnet med pucken och så är det blåst för en high-sticking. Charles Berglund. Ja, vi har sett Färjestad problem att ta sig igenom mittzon. Det har gått för sakta eller gått för omständigt. Ett recept kan vara som backarna här tidigare på de här bilderna. Att man vårdar pucken, passar emellan sig, lockar fram Frölundas spelare så att man drar isär dem och sen kommer det långa spelet. Det kan vara en bra medicin för Färjestad om de ska ta sig igenom Frölundas försvarsspel. In i anfallszon på Färjestad och Marcel Jenny. Schweizaren jobbar hårt. Greger Attersson får hämta pucken. Frölunda med fjärde linjen. Jonas Esbjörs nummer 22, 17 Alexander Sten och 58 Jens Karlsson. Missförstånd i egen zon. Jan Axel Alavara hamnar i problem. Alavara som är back tillsammans med Erik Kakko där, nummer 94. Kakko som faktiskt kan bli svensk mästare för andra året i rad. I fjol var han ju i Färjestad och vann SM-guld. Ja, nära en Frölunda-utvisning.
Thomas Andersson friar. Ja, det är många situationer som är precis på gränsen. Att det är en fin avvägning där. Frölunda ställer upp och väntar. Färjestad i burskydd, som det kallas. De har ställt sig där bakom målvakten. Och så vinklas pucken ner i hörnet. Då gäller det bara först på den också om man ska ha den typen av uppspel. Ja, det är inte Färjestad. Istället blir det en spelvändning då. Full fart på Kallio som åker så lätt på sina skridskor. Jörgen Jönsson. Frölunda väl samlat. Eron är nere som är närmast Jönsson. Och Jönsson gör det här mycket skickligt. Tyvärr för hans del hoppar pucken över Nordströms klubba när han ska slå passning. Radek Hammer, Jörgen Jönsson. Gott om spelintelligens i den här Färjestadsfemman. Jönsson vänder om. Väntar in bytet då. Inför Färjestad. Marko Jantonen 10 och Söderström 11. Hannes Huvunen nummer 35. Backar är Rodin och Per Lundell. 25 och 7. Du var inne på det lite grann, det där att Färjestad lägger ner men man är inte först på pucken. Och det var det 4-5 gånger det har skett. Och det, man har varit ganska konsekvent när man kommer runt och lägger in. Men just att man inte är tillräckligt stark och riktigt fräsch där och var först på pucken. Ja, som det har blivit nu, förlåt. Ja. Så är det bara egentligen att ge bort den och det är inte mer. Nej, och som det var senaste gången så blev det ju till och med en spelvändning, en möjlighet för Frölunda att göra mål. För om man störtar in i zon och är för sen, då kan ju tre man vara borta direkt. Om Frölunda klarar det långa passet. Marko Jantonen. Hannes Huvunen skjuter. Pucken ner i hörnet. I Frölunda ägo på nytt. Joel Lundqvist. Jan-Axel Alavara jagar Mats Trygg. Tacklar honom också. Huvuden förlänger pucken ner i mittzonen. 13 minuter spelade. 0-0 i Skandinavium i den fjärde och kanske avgörande SM-finalen. Mellan Frölunda och Färjestad. Det är ju 3-0 i matchen i hemmalaget Frölunda. Pucken bakom målet och målet ur sitt läge. Allt jämt 0-0 när vi lämnar ordet till Ola Wenström igen. Vid Färjestadbåset är det väldigt tydligt hur värmlänningarna mådde gott av att klara av de där underlägena. Det är god stämning, inte bara på läktarna utan även i det här båset. Förutom att Peter Nordström kom in efter ett byte och skrek, citat, fan vilken jävla pissis det är. Det var han som svor, alltså inte jag. Nej, nu får man tvätta öronen, ska jag säga. Men hur dålig isen än är så gäller det att fokusera på det som man kan påverka. Och isen kan inte Peter Nordström påverka, så att det är bara att glömma det. Bengt-Åke Gustafsson, ansvarig i Färjestads bås. I fjol var han guldtränare. Nu ser det mer ut som silver. Det händer ju inte så ofta att man vänder 0-3 i matcher. I NHL har det bara hänt två gånger. 1942 och ett par år innan du kom till Islanders så gjorde Islanders den bedriften i ett slutspel mot Pittsburgh. Så ja, det är inte vanligt. Nej, det är alls inte vanligt. Och min gamla tränare Al Arbour som var en ledare då. Per Bäcker, retur, Bäcker igen. Efter räddning från Norrena som stannar kvar nere på isen. Den avvaktande Frölunda utvisning. Avblåsningen kommer där, 13-31. Det är Norrena som får gå och sätta sig där. En hakning som Peter Andersson visar sig som tecken. Det var Per Bäcker. Vem åkte, sa du? Norrena. Nej, Eronen. Eronen. Ja. Eronen, Norrena med ett annat. Nej, det är inget bra för Frölunda om han får gå och sätta sig. Hakning. Första numerära överläget för Färjestad i matchen då. Thomas Rodin spelar fel. Han ska spela pucken till Hammer. Det blir en kontring istället. Niklas Andersson på bortre stolpen. Men då bryter Rodin. Och nu har Frölunda två man borta. Färjestad kommer 4-2. Peter Nordström.
runt buren. Det är trångt där framför mål. Då spelar han pucken till Kalt som skjuter utanför via Frölunda spelare. Pucken ut i Frölundas bås. Det kommer att bli tekning i anfallszonen för Färjestad. Peter Nordström. Är han bäst i Färjestad? Ja, jag tycker han har varit väldigt jämn och tar för sig. Man ser, han är inte så jättestor, Peter Nordström. Ganska lätt egentligen, men han är alltid full skjuts in i närkamperna. Han ger allt och det är hans styrka egentligen. Han kommer in i situationen med full fart. På så vis så blir han stark. Frölunda vinner tekningen. Och Färjestad får börja av. 1:20 kvar på Eronens utvisning. Jonas Jonsson forecheckar bra för Frölunda. Spelar händen till backar. Får tillbaks pucken. Lägger ner och så gick det 15 sekunder. För Färjestad in med Jantonen, Huvonen och Ulf Söderström. Offside. Där studsade pucken lite underligt på skridskor och klubbor. Och blev så småningom till en offside. Hannes Huvonen är ju intressant. Han kom till Färjestad i slutet av säsongen. Slutet av grundserien. Och gjorde då 11 mål på 10 matcher. Är du? Ja, det är imponerande. Men han är ingen assistkung. Jag vet inte om han har samma. Nej, han har inte en enda passningspoäng. Men det är klart att han har gjort 16 mål. Om man räknar in slutspelsmålen också. Så att han må vara förlåten. Men i senaste finalen var han på dåligt humör. Drog på sig onödiga utvisningar. Och som vi sa, ett matchstraff i slutsekunderna av matchen. Hårda tal ner i sarghörnet. Pucken går ändå ut till Artursson. Huvuden vill ha pucken. Ganska bra boxplay, va? Mycket bra för Frölunda. De har den här aggressiviteten. Men det är lite för svåra pass just Färjestad håller på med. Och just de här flippassen man försöker fungerar inte riktigt för dem. Man har ju så mycket bra folk egentligen, Färjestad. Så mycket kunnande och så många tekniska spelare. Så att egentligen så är Färjestad ett lag som ska kunna ha ett mycket väl fungerande powerplay. Åtminstone i två formationer. Färjestad som bara gjort ett enda mål på 6 perioder. Ja, snart 7. Klart, de förlorade ju till den här säsongen Mattias Johansson och inte minst Rickard Wallin som gjorde en hel del mål. Förlorade de till spel i andra länder, men det finns så mycket kvalitet då. Marcel Jenny är en sån där kille som borde kunna göra mål. Här kommer han. Han tar fart i egen zon. Över offensiva blå nu. Men det är bara ett nedlägg i kortplanket och titta, Frölunda är först på pucken varje gång. Ja, till och med så att backarna får tid att vända upp. Ja. Och det är här då, Per Bäcker. Per Bäcker skjuter utanför. Ja, de får inte ens en tackling när de plockar upp pucken. Ja, det har varit lite temposkillnad, Stefan, mellan lagen i alla tre finalerna. Det går lite fortare, lite rappare när Frölunda åker skridskor. Claes Eriksson. Tre och en halv minut kvar av första perioden. 0-0 alltjämt. Färjestad i gult och lila. Frölunda, hemmalaget i rött. Två Frölunda backar ständigt nere på egen defensiva blå. Det kommer att bli en tripping. Ja då. Det är en ganska snygg flygtur han gör. Men en trippingutvisning för Frölunda efter 16:43. Ja, det Artursson som tar sig igenom då och Erik Kacke som går sätta sig. Men det var just bra av Artursson där och han gjorde ju helt enkelt en liten kroppsvint och la pucken mellan klubba, skridskor där och Erik Kacke så var det bara att dra ner Artursson. Ja, det är alltid bra att åka skridskor och bara trampa på. Det är en gammal sanning i ishockey. Så länge man vill komma framåt och bli hindrad så är det lätt att motståndarna får utvisningar emot sig. Nytt powerplay. Nordström, Kalt och Jönsson ska försöka göra det framåt då, men det är Frölunda som har pucken.
Det är bra gjort av Magnus Johansson. Niklas Andersson också i samarbete med kloke, store, starke Jonas Jonsson. Det är väldigt bra boxplay-spelare det också. Frölundas nummer 24 och Frölundas nummer 30. Just i 4 mot 5 så ser man väldigt ofta Jonas Jonsson hålla i pucken, vända bort och liksom döda tiden. Väldigt stark och det skulle man vilja se lite mer av just när det är 5 mot 5. Han har de kvaliteterna. Felpass i mittzonen av Jantonen och kommer Frölunda 3 mot 2. Mot bort i stolpen går pucken där Ackerström. Men det blir istället via sargen 3 mot 1 för Färjestad. Där är Jantonen på tennis utanför Ulf Söderström. Vad märkliga passningar både i Färjestads zon och i Frölundas zonen. Jantonen fick slå pucken på tennis när Färjestad kom 3 mot 1. In med pucken igen då, där är Jantonen. Och så skott från Artursson och så räddning och så pucken ut i Jantonen. Skjuter och målvakten räddar. Han har den norrerna och det är hårda tag framför mål. Ja, Jantonen får då en retur. Här ser vi då en kontring då som Frölunda får. Mikael Andersson. Jajamän, Mikael Andersson. Som och så den där passen som blir till en kontring. Ja. Eftersom den studsar ut i sarghörnet. Titta nu på den här passningen. Ja, det kommer lite för högt då. Men Jantonen är alla fall stark och tar ner den på tennis. Eller dunkar till den på tennis. Och så får han till slut det där skottläget. Men då är norrarna tät. Norrarna som snart hållit nollan här nu i fyra raka perioder i finalerna. 15 sekunder kvar på utvisningen. Skott utanför. Skjuter man i den vinkeln måste man pricka mål. Ja, det är ett målskott. Ulf Södersson som gör fel helt enkelt och drar den runt sargen. Hannes Huvuden skickligt. Lång dragning. Skott. Målvakten räddar. Gunnar Johansson, experten. Här kommer han. Skillnaden den här matchen jämfört med föregående matcher är att Färjestad spelar ett bättre försvarsspel. Det är närmare motståndaren i mittzon. Får därmed någon spelvändning. Anders Hyvönen, jag går emellan här. Niklas Andersson och där ska han ju inte få komma förbi. Jantonens tennisskott. Nej, Hyvönen har ju ingen speed egentligen så han tråcklar sig igenom den där chansen och kom då till ett avslut. Men fick inte upp pucken tillräckligt högt så norrarna kunde rädda. Mycket Färjestad nu. Frölunda fulltaligt, norrarna pucken i plockhandsken. Man kan väl säga det, Stefan, att via de här utvisningarna på finländarna Eronen och Kakkonen så har Färjestad fått ett visst övertag i matchen. Ja, man har kommit in och fått sätta upp och tagit lite avslut. Men jag tycker ändå att man är lite för passiv just runt omkring målet. Man blir attackerad av en Frölunda is som liksom plockar upp dig framför mål. Då måste man slå sig lös. Alltså man måste ta sig loss. Får inte acceptera att man blir upphakad. Frölunda slår pucken till icing. Det var en passning från Tolsa som skulle ha nått Kahnberg men som gick förbi honom. Jonas Frögren i Färjestad ser ni där. Kanske bäste back i hemmalaget trots att han är bara 22 år gammal i den senaste matchen. Stabil defensiv kille, alltså det är defensiven, det är hans spel. Defensiva backar som möjligen saknas i Färjestad. Kanske var dumt att göra så med Erik Hack och Sergej Focken, men det är alltid lätt att vara efterklok. Focken är ju trots allt 39, snart 40 år gammal. Ja, men jag tror att Färjestad har alltså liksom ambitioner. Man har haft en positiv anda, en offensiv anda i sitt lag och jag tror att man vill utveckla den, alltså gå ett snäpp högre upp helt enkelt i sitt offensiva spel. Ja, men det har blivit lite lättviktigt. Det har visat sig här när de möter en motståndare som Frölunda eller? Ja, precis. Typer som Jens Karlsson. Det fattas några kilo just på Färjestad när man nu jämför dem mot Frölunda idag. Det är ju till och med så att man har delat på Thomas Rodin och Gregor Artursson som har spelat tillsammans i 150 år ungefär. Ja. Och för att de väger lite för lätt tillsammans. Ja, kul. Hon som vi ser här i bild också, Lennartsson, han menar på att de har plottrat lite grann för mycket med pucken och man säger att de helt enkelt för att bli av med det plottret. Ja, får se om det hjälper. Det är 0-0 allt jämt. Vi spelar i den sista minuten av den första perioden. I Skandinavium som är fullsatt till sista plats.
ett litet netto på drygt 3 miljoner i klubbkassan till tidigare så ekonomiskt skuldtyngda Frölunda. Det har ju varit massor med ekonomiska härvor i den klubben, men nu är det ordning och reda. Och ett SM-guld på gång, det första på 38 år. Ja, det tänker Färjestad uppenbarligen sätta stopp för. De är med i den här matchen. De har gjort en bra första period där vi konstaterar att det står 0-0 trots en del fina lägen och powerplay. Guldläge för Frölunda, men än så länge är Färjestad jämsides i den här fjärde finalen. Ris och ros efter 0-0. Ja, vi fick ju några utvisningar i början som förryckte det lite, men sen tycker jag vi har kontrollerat det väldigt bra. Vad vill du se mer av? Ja, det är ju att vi ska vara lite vassare och sätta några puckar. Annars tycker jag vi håller oss i spelplan. Vi tittar vidare då på den andra perioden i den fjärde finalen. Bo Kulon Lennartssons uttalande stärks ju av skottstatistiken som Färjestad faktiskt vann trots bortaplan med 14-9. Men det är 0-0, vi är igång med den andra perioden. Förutsättningarna är Frölunda har 3-0 i finalmatcher, vinner de ikväll inför ett fullsatt Skandinavium så är det SM-guld för första gången på 38 år. Men här är det Claes Eriksson som har möjlighet för Färjestad. Norren är rädda med en slidning. Ja, man kommer in och det blir lite grann utav en två mot en situation. Och Claes Eriksson går på målet här och passet och just bara rakar till den. Norren ligger ju där och täcker klart hela vägen upp där. Claes Eriksson kan inte på den lilla korta biten han har få upp den över Norrena. Så att det rätt spelat av Norrena och ganska svårt för Claes Eriksson att ta ett bättre avslut. Vunne Färjestads tekningsskott från Hammer i plockhandsken på Norrena. Som vägrar släppa in mål. Han har på 3 matcher i slutspelet 0,97 i så kallat goal average. Alltså hur många mål man släpper in per match. Han har en räddningsprocent på 96,25. Men som sagt, han har bara spelat 3 matcher. Men det är ändå imponerande. Här är Kakko. Förra året alltså i Färjestad, nu i Frölunda. Högerbacken där. Domaren i matchen heter Thomas Andersson. Är från Gävle. Och kallas av spelarna för Kuben. Det är hans smeknamn. Peter Nordström tacklas mot sargen. Frölunda alltså i röda dräkter. Färjestad från vänster till höger i bild i gult och lila. Jan-Axel Alavara före motorbacken. Ner med pucken i kortplanket, studsar ganska snabbt ut till Färjestadspelare som tappar pucken i mittzon, kan komma kontring här. Magnus Kahnberg skjuter, målvakten tappar retur. Släpper den rakt ut. Huvuden får inte pucken ur zon. Djupt, långt uppspel för Huvuden var meningen. Finländaren Kimmo Eronen emellan. Puck till icing. Klockan stannar på 1.35. Ja, en riktigt bra målchans för Färjestad, Claes Eriksson. Man har spridit puckarna lite väl mycket nu från båda lagen tycker jag. En del okontrollerade pass, okoncentration också, så att bättre skärpa där. Närbild på Thomas Andersson, kvällens domare. Tidigare i finalerna har alltså varit Ulf Rönnmark, Christer Lärking. Här har Huvuden utanför. Fick åka väldigt, väldigt långt in. Bra start av andra perioden för Färjestad. Huvuden igen. Skott på axeln på Norrena. Han ser inte pucken. Den är hos... Där är Rodin! Men det är räddning av Frölunda backar. Fortsatt Färjestadstryck. Mycket bra Färjestadsperiod här. Rodin får inte tag i pucken. Det var Ulf Söderström, Hannes Huvuden och Marco Jantonen som rörde om ordentligt i Frölundas försvars. Norrena. Sinuwe. Wallinheimo. Ja, jag tycker Färjestad har visat väldigt bra tåga här i början på andra och skapat mycket chanser. Bra rörlighet, aggressivitet också.
Här har vi Rodin som kliver in och avlossar ett skott och utanför går runt sargen. Här har vi Hyvönen som kommer in, skjuter i axeln som, ja. Ja, där var det nära 1-0 till Färjestad. Jajamän. Conny Evensson, världsmästare två gånger som coach, två gånger svensk mästare med Färjestad och två gånger faktiskt schweizisk mästare med Kloten. Tröttnade på ishockey och sysslar med trav några år, men är tillbaka med besked. Mycket, mycket nära ett nytt svensk mästerskap alltså. Hela vägen runt traskar Ronny Sundin, som har massor av självförtroende. Undra på det. Ronny Sundin, nummer 23 i Frölunda, har varit inte bara bäste back i finalerna. Han kanske rent av har varit totalt sett den bästa spelaren. Ja, och just det här att han kliver in nu. Han har fått det här suget på att göra mål. Och så när kommer runt här och får iväg ett riktigt skott. Nej, han var imponerande just det spel som Ronny Sundin har visat. Både defensivt och offensivt. Jonas Jonsson tekar bra pucket till Erik Kakko. Kakko skjuter, målvakten har pucken i plockhandsken. Det är mycket finskt här. Erik Kakko i plocken på Sinue Wallinheim. Och Sinue som är ett namn, ett förnamn med egyptiska anor. Han är döpt efter Mika Valtaris historiska roman. Sinue Wallinheim alltså. Han spelat stabilt här i den här matchen. Ja, det är som man sa i inledningen på sändningen, var det mycket snack om Gerber, men han har gjort det jättebra. Absolut inte den spelare som Bengt-Åke Gustafsson är missnöjd med, utan det finns så många andra utespelare som borde ha gjort ett bättre jobb. Vunnen tekning, skottläge för Alavara. Alavara skjuter ur sämre vinkel vid styrning utanför. En ny puck till Isaac. Spela hockey, bonjävlar, skriker de här bakom oss på läktaren i Skandinavien. Nu kom det ett sånt här fult ord igen. Men jag tror inte avsikten var att slå icing, utan det, den pucken skulle vallas i sargen till en medspelare i mittzonen. Det blev bara fel. Spelvändning då för Frölunda, det är Jari Tolsa. Tolsa spelar pucken in i mitten, där fanns Mikael Andersson men också Färjestads backar. Kimmo Eronen. Radek Hammer får inte tag i pucken. Domaren friar och Färjestad får fortsätta spela. Misstänkt hakning där annars. Dieter Kallt tillbaka till Jörgen Jönsson. Jönsson med elegans släpper den vidare och då finns Kallt vid bort på stolpen, men i mål i alla fall. Radek Hammer 1-0. Han lurar faktiskt norrerna att han ska passa och vallar istället in pucken mellan benskydden på norrerna. Radek Hammer 1-0 till Färjestad. Jag tror precis som du säger att norrerna, han var så säker på att det skulle komma ett pass tvärs över där, så han var lite i före än vad han borde vara egentligen. Han måste ju ta skottet, det är det som är så viktigt för en målvakt. Han ska ta stolpen, han ska ta skottet. Ska inte bekymra sig om ett pass. Men Jörgen Jönsson som tråcklar fram den där, ett bra ett läge. Men vi ser där norrna står bredbent och är inte riktigt beredd när skottet kommer från Radek Hammer. Ser där, han står inte riktigt rättvänd där, utan han står mer riktad rakt ut mot banan istället för att liksom ha kroppen vänd mot spelaren, och på så vis så har han den här glipan mellan benen. Nu ska ni få träffa målskytten, Radek Hammer. Ensam i matchen hittills, hur viktigt var det där? Nej, jag tycker det var jätteviktigt att göra första mål. Ja, ni har pratat mycket om det. Känslan nu då när ni har fått det? Ja, det känns jätteskönt, men vi har mycket tid att spela för, så vi måste bara fortsätta. Och jag tycker att det kommer bli jättebra. Ämnen inte ute alltså? Nej, absolut inte.
tjeckisk landslagsbacken Radek Hammer, första målskytt i matchen, och det är inte alls orättvist att det är Färjestad som gör målet. Nej, absolut inte. Och titta på skottstatistiken som du sa i första där, man hade mer skott, och det till slut så är det det som räknas ändå. Många skott, många chanser. Nu är det Frölunda, nu är det Magnus Kahnberg. Och där dyker Wallenheim och det är öppet mål, och det är Joel Lundqvist som gör 1-1 efter 4:28. Ett misstag av Wallenheim. Förödande för Färjestad. Men Wallenheim och ser att sina medspelare kommer lite på mellanhand och ska då ut och försöka hjälpa till. Men vad som då händer, vi ser här att det blir en öppning här mitt framför Wallenheim, och det Färjestad-spelarna går bort sig. Och då vill Wallenheim gå ut och hjälpa till, vilket öppnar upp för Joel Lundqvist som inte gör, egentligen göra någonting utan bara tar emot och raka in den. Wallenheim går ut för att stöta undan. En Färjestad-back var på väg ut, men jag tror inte att Wallenheim hade kontroll på situationen utan vill ut och hjälpa, och det kostar Färjestad ett mål där. Ja, vad säger du om stämningen? Ja, det är helt underbart. Det var så jävla skönt att få ett snabbt mål här. Så snabbt efter deras. Kanske ännu viktigare att få det där snabba än att få första målet. Ja, det är svårt att säga, men det var skönt i alla fall. Har det varit lite spänt? Nej, det kan jag inte säga. Det är underbart. Du hör ju hur det låter. Ja, vi lyssnar vidare på det. Ja. Ett misstag av Wallenheim, och stannar han i sin bur, vilket han borde ha gjort, så hade han fått ett en-mot-en-läge med Joel Lundqvist, och det kunde han mycket väl ha vunnit. Nu var det öppen kasse för Joel, som därmed gjorde sitt sjätte mål i slutspelet, och där tangerar han Tommy Kallio som är uppe på 6 fullträffar också. Joel Lundqvist. Det var Patrik Karnbäck som kom den där millimetern före Wallenheim och touchade till pucken och gick upp Joel. Ja, men dessutom är det så att Karnbäck har ju Thomas Rodin i ryggen. Ja. Så då, men, då får han inte gå. Nej, men jag tror att det var nästan mer eller mindre bara en arm som Karnbäck använde där och raka över den. Det tog 47 sekunder för Frölunda att kvittera. 47 sekunder, det är du, Bengt-Åke Gustafsson. Ja, det är två misstag då, för att det såg lite billigt ut också, Norrernas insläppta mål. Ja, definitivt. Men ett dråpslag för Färjestad som måste vinna den här matchen för att stanna kvar i finalserien. Just att inte Färjestad fick rida på det där målet en lite längre tid och se om det kunde skapa någon oro i Frölunda. En avvaktande utvisning på en Färjestad-spelare. Nu går det mesta Färjestad emot. Holberg. Ja, Holberg, ja. En hakning. 4:46. Nej, om man nu ska se tillbaka lite grann, så för Färjestads del så hade det varit bättre egentligen när det stått 0-0 nu. Det är liksom, man får den här ledningen, man får ett litet lyft, och så hipsvipp så liksom får man ett misstag som kostar målet. Isens yngste spelare Alexander Sten drar på Per Holberg den där utvisningen. Holberg som har varit med faktiskt som spelare och i Modo att ta i kapp ett 0-3 underläge i matcher mot Luleå för ett par år sedan. Skott utanför Jonas Jonsson. Modo gick upp till 3-3 matcher men förlorade sen den sjunde och avgörande. Så vi skår det. Niklas Andersson. Frölunda med första formationen, Kallio. Niklas Andersson, Jonas Jonsson. Backare Ronny Sundino och Magnus Johansson. Fortsatt förvirring. Ingen vidare powerplay än så länge för Frölunda. Magnus Johansson tar in pucken, får en klubba i armväcket men fortsätter att hålla pucken. Så åker han på Nordström och så kommer Magnus Johansson åka ut. Och Magnus var nog tvungen att fälla där. Skott ur dålig vinkel, Peter Hammarström. Magnus Johansson slarvar med pucken. 5:50 är tiden. Och det kommer att bli spel 4-4.
Ja, det är lite övermodigt av Magnus Johansson där. Han tog in pucken väldigt bra, men sen är det då när man då kom in så måste han ju göra någonting med pucken. Istället höll i och blev så attackerad då, Joel Lundqvist mål igen. Blev då så attackerad att var tvungen att ta helt enkelt en utvisning för att bli av med pucken just innanför anfallsplan. Joel Lundqvist, född 82, nyss fyllda 21 år. Peter Nordström plåstras om i Färjestads bås. Spel 4 mot 4. I 50 sekunder. Sen blir det numerärt överläge för Färjestad. 1-1 står det Skandinavium. Jari Tolsa. Marcel Jenny är först på pucken. Färjestad kan lägga ut kanske då. Kommer här 2 mot 2. Marcel Jenny får den tryckare mot sargen. Jari Tolsa för Frölund. Joel Lundqvist, målskytten. Den senaste. Jonas Frögren fortsätter att tackla. Det gör han bra. Nummer 24 i Färjestad, Jonas Frögren. Blivande storspelare. Och så tackling i andra änden av rinken. Han var på gränsen där, Joel Lundqvist. På gränsen till för många skäl. Färjestad fulltaligt. 5-4 då för gästerna i Skandinavium, samtidigt som Karnbäck åker offside. Och klockan stannar på 6 minuter. 54 sekunder. 1-1. 0-0 efter första perioden. 0-1 Radik Hammer. 3:45. 4 och 28. 1-1 Joel Lundqvist. Ja, det flyter på bra för Joel Lundqvist. Ung kille som gjort många viktiga mål. Lite dålig på skridskorna emellanåt, men bra spelsinne och framförallt den här placeringsförmågan. Han har varit just runt omkring mål många gånger och till synes enkla mål. Egentligen haft bara att raka in pucken några gånger. Men det är just det som är konsten, att kunna stå på rätt ställe. Pucken söker sig till dig och det har han gjort väldigt bra. Ja, där stod han ju verkligen på rätt ställe och enklare målen så är det svårt att hitta. Ingen målvakt i vägen. Nej, det kan man ju drömma om några gånger. Jag tror faktiskt till och med att jag hade gjort mål där, men jag är inte riktigt säker. Jag är säker. Du är säker på det? Ja, vad bra. Han tappar Rodin pucken. Det är kontring för Karnbäck. Patrik Karnbäck med backhand. Målvakten räddar. Och Färjestad tar pucken. Överraskande snabb där, 35-årige Patrik Karnbäck. Peter Nordström, ingen fara med honom. Det är alltså powerplay för Färjestad. Det ska ni vara varse. Det är ju så att Johansson sitter utvisad, Magnus Johansson. Mer Färjestad. Peter Nordström tillbaka till Rodin. Rodin till Jörgen Jönsson var mening, men Ackerström är först. Ackerström slår över Jönssons klubba. Det är bara 5 sekunder kvar på utvisningen. När Peter Nordström har pucken spelar en bra över till Rodin. Rodin har skottläge, skjuter där. Målvakten tar den inte, det är mål. Thomas Rodin 2-1 till Färjestad i samma ögonblick som Frölunda blir fulltaget. Jag pratade tidigare matcher just där och våga slå en puck innanför blå tvärs över banan för att öppna upp. Och här ser vi ett lysande exempel på vad det kan göra. Nu är skottet ruskigt bra av Rodin. Men just det här att våga slå passet. Jag tror att det var Peter Nordström som bara vänder egentligen om. Ja, här på, ja, och tar en liten chans får man nästan säga. Men det är förflyttning hela vägen över. Mycket trafik. Och tufft för norrarna att se det där. Men just det här att våga slå det här passet som Peter Nordström gör. Thomas Rodin går in, slår norrarna på plockhandssidan. Men framförallt viktigt, trafiken framför Jörgen Jönsson. Precis framför ögonen på norrarna. Och vi ser hur uppgivet han tittar upp. Sträcker ut med armarna. Ingen chans att se. Frågan är, har det vänt nu? Känns det så? Ja, det har det. Det har vänt. Vi är bättre än dem igen, tycker jag. Det har varit en stund kort förut, men nu tycker jag vi är hela tiden och det ska vi fortsätta vara. Thomas Rodin, senaste målskytt. Knappast överraskande. Här är Marcel Jenny. Jenny skjuter. Det blir ingen retur för norrarna styr undan pucken. Rodin gjorde ju 32 poäng i grundserien och blev bäste back poängmässigt. Vilka göra mål. Det här var hans andra i slutspelet.
Ronny Sundin kommer att åka ut 2 minuter. Ja, känns väl lite billigt, gör det inte det? Lite billigt. Tycker inte Ronny Sundin, ja vi får se reprisen, det är många gånger så. Jag tycker ändå att det ska se vad det är som gör att... Nej, det där är ingen utvisning, det är absolut ingen utvisning. Thomas Andersson såg situationen egentligen rakt bakifrån, men nej. Jag vet inte om Jenny åker för filmning eller vad det är, utskan i alla fall. Är det så är det väldigt starkt att ta honom för filmning. Jag vet inte vad det är som har hänt. Nej, vi får lyssna på spiken, det här blir ju väldigt intressant. Han tror inte sina ögon, Marcel Jenny. Nej, jag tror det är fel. Ja, han åker för filmning. Men kan man åka både för filmning och för hakning? Det känns ju lite märkligt. Ja, det är lite märkligt. Men jag tycker ändå det är starkt att se det där Thomas Andersson och ta den utvisning. För det var en filmning. Det var så lite han blev touchad där av Ronny Sundin, men sen som du säger, frågan är ju vad som är rätt egentligen. Ja, ja. Domar dömer. Osportsligt uppträdande för Jenny, hakning för Sundin. Spel 4-4 alltså. Ja. Det där är också... Ja, det är också utvisning. Han kan åka på påbackning där på sitt straff. Marcel Jenny. Den där gesten är internationell. Den funkar även i Schweiz. Pucken in mot mål ifrån Radekammer. Matchens första mål. Men det känns som om Färjestad har någonting på gång här. Ja, beslutsamhet tycker jag. Ja, faktiskt. Det som såg så uppgivet ut i Karlstad senast ser beslutsamt ut här. Och det är väldigt nära att Jörgen Jönsson får göra sitt första finalmål. Kontring för Frölunda då. Det är Jonas Jonsson. Jonsson bryter in, dras ner. Och nu är frågan, blir det straff? Eller blir det bara utvisning? Nej, utvisning. Utvisning kan inte vara straff. Nu har Jörgen Jönsson synpunkter på Thomas Andersson. Men det är klart att det är utvisning. Ja, hållning är solklart. Det är inget snack. Men jag tyckte han var så pass nära där att det ska vara utvisning, inte straff. Och det är Peter Nordström som får sätta sig. Nu har man alltså en 4-3. Här ser vi då Peter Nordström som är ju i princip jämsides, men så kommer då benet och man drar då med höger armen ner Jonas Jonsson, och det är ju ingen tvekan om utvisning. Det får det absolut inte vara. Så att, De buar här i Skandinavien, men jag tror de vill ha straffslag. Ja, men det var inget friläge. Nej, inget friläge. Men en 4-3 i 1-21, det är en ganska bra situation. Det kan vara nästan en fördel i vissa lägen 4-3, för man plottrar inte runt med pucken alldeles för mycket, utan man har några få som man ska spela runt på. Alltså du menar en fördel jämfört med 5-4? Ja, ibland 5-3 också, för då ska man utnyttja en massa spelare i onödan, och det är för få som går på mål, utan man har någon utplacerad som egentligen inte är till någon nytta. Utan nu är det definitivt en framför mål och så spelar upp det på två, en på sidan, och något mer behöver man inte. Magnus Johansson, backen, tekar för Frölunda. Gör det bra. Ackeström, nummer 25. Tommy Kallio finns inne också. Och Niklas Andersson antar jag. Det är han som har pucken. Niklas Andersson i tekningscirkeln. Spelar till Magnus Johansson. Bra räddning, Wallinheimo. Som var beredd på den passningen och förflyttar sig mjukt och fint i sidled. Ackeström. Intressant uppställning här. Niklas Andersson. Tommy Kallio, Niklas Andersson framför mål, står Ackeström. Kallio skjuter, Ackeström är där, målvakten Wallinheimo har pucken, får sen en smäll av Ackeström antar jag, och kör sitt döende svanen nummer igen. Han kommer inte att få anställning på Kungliga Operan eller på balletten, men jag vet inte om Ackeström gör någonting, utan jag tror att det var mer Wallinheimo som dunkar på Ackeström. Han är så dålig skådis, Wallinheimo. Gunnar Johansson med synpunkter. Viktigast nu på banan är Thomas Andersson, kubens roll här. Nu får han gå in och visa det på fläkten lite fram och tillbaka.
Nu ska han gå in med en bestämdhet och visa vem det är som bestämmer. 4-3 för Frölunda. Underläge 1-2. Magnus Johansson Ackerström i backposition. Niklas Andersson och Kallio framför målet. Niklas Andersson håller inne på och skjuter Magnus Johansson i styrning. Och så blir det retur och skjuter Ackerström. Wallenheim och kull. Skott. Wallenheim och räddar. Var det pucken? Är den blockerad? Ja, det är den. Och det är otroligt intensivt, men är det inte interferens på målvakten? Ja, Ackerström och Wallenheim, och de har sina duster där. De är på varann hela tiden. Här var det Kallio då som var på en retur. Men det kommer ett senare skede här som... Ja, där. Ja, så det är här Wallenheim och får... han har full kubbning och freda sin egen målgård. Men han strider ju tappert, får vi säga. Där kan ju alltså Thomas Andersson, domaren, lyssna du, han skulle kunna ta bort lite hetta genom att blåsa offside i målgården på den här situationen. Helt rätt. Slipper han ta ställning och så får han kyla av dem lite. Men det är fortfarande 4-3 och Magnus Johansson skjuter över. Det är 5 sekunder kvar på 4-3-läget. Sen blir det 5-4. Frölunda fulltaligt, Färjestad 4 spelare på isen. Jag antar att de har längtat efter Marcel Jenny. Han är inne och trampar nu nummer 38 i Färjestad. Bra tryck i 4-3 och mycket, mycket nära kvittering till 2-2. Har vi utvisningar igen, Niklas Andersson. Ja, det är någonting som händer där pucken inte är. Det är Greger Artursson och Niklas Andersson som har en privat uppgörelse. Ja. Här får ni se den. Det är Niklas och det är Greger Artursson som börjar. Klappar på Niklas Andersson där och sen kommer väl säkert Niklas Andersson att resa sig upp och ge igen. Pass till Magnus Johansson. Får inte riktigt träff på pucken. Singlar över. Kallio tar ett skott. Här har vi Wallenheim och nu får ju Holberg trycka till Ackerström där. Nu faller Wallenheim och jag. Frågan om det var pucken där. Kan inte ha varit något annat i alla fall. Just att han fryser till där och bara liksom. Ja, det är en showman. En artist, Wallenheim. Om han är bra eller dålig, det får ni avgöra själva. Ja, du har ju redan sagt att han är dålig. Ja, i vissa avseenden, ja. I andra avseenden är han jättebra. Åh, skådisk menar jag. Han sjunger hyfsat. Ja. Ja, men det är gott att se lite fight i alla fall. Ja. Jag är en annan sångare. Ja. Jerry Williams. Ja, det är tätt. Det är spännande. Och det är 2-1 till Färjestad. 11-19. Och Färjestad är fulltaligt. Det är spel 5-5. I utvisningsbåset sitter alltså Artursson och Niklas Andersson, men de sitter där på kvittning så att det rullar ingen klocka. De kommer in när deras 2 minuter har gått och det har blivit en avblås. Hannes Huvuden. Huvuden gör det där bra. Tar pucken ur zon, kan få tillbaka pucken i ett vägspel, men ändå inte. Det är Kallio för Frölund. Kallio till Jonas Jonsson och så direktskott. Nej, Alexander Sten missar puck. Ronny Sundin. Magnus Johansson. Avvaktande offside. Ja, det där var ett märkligt uppspel, hörru. Ut i spikerbåset. Ja, Per. Eller det var... Lundell, va? Lundell, ja. Han skulle valla pucken i sargen, men den hamnade hos spiken. Allt kan hända. Om 15 sekunder är Artursson och Andersson tillgängliga för spel igen. Men det måste alltså bli en avblåsning eftersom det är 5-5 på isen. Dieter Kalt jobbar bra i egen zon mot Tommy Kallio. Men Kallio håller i pucken, det är skickligt gjort. Så söker han Jonas Jonsson.
Peter Nordström till Per Holmberg. Holmberg ganska slarvigt. Och Jörgen Jönsson missar pucken, tar hjälp av Holmberg. Och så kommer då Färjestad här med Peter Nordström. Skott i dålig vinkel, studsar på Kimmo Eronens klubba. Dieter Kalt på Frölunda igen. Färjestad leder med 2 mål mot 1. Jari Tolsa försöker lägga pucken mellan klubba och skridskor på Frögren. Men Frögren går inte på den. Istället 3-mot-2-läge för Färjestad. Nej, de är trötta och åker och byter. Det blir 2-mot-2. Det är Hammarström. Och det är Prästberg, Pelle Prästberg, som bytte från Frölunda till Färjestad till den här säsongen. Skott med backen och bra läge och skott i mål! Pelle Prästberg gör 3-1 när man talar om trollen. Ja, verkligen. Gubben är låna. Tyckte inte att det var egentligen någon situation i första läget, men hur det nu är så har Pelle Prästberg då ökat på till 3-1 för Färjestad. Sitt 50 mål i slutspelet. Kommer som en liten chock här i Skandinavien nu, även för Conny Evensson. Ja, nu börjar det nog funderas. Vi som är så nära, eller hur? Ja. Även om man har slagit bort de tankarna och kört ett byte i taget så börjar man tänka siffror. Ja, se ett puck som hamnar ute då, lite knepigt ut i, ja det ser vi då Pelle Presper som dunkar till. Men det var alltså en styrning ut mitt i banan som öppnade upp Färjestad, eller Frölunda hade inte alls koll på det försvarsmässigt, utan var nu uppe en yta där som ser skottet kommer här. Pelle Presper då sliter sig loss och får så tur med sig pucken och kan lyfta in den. Ska vara assist på Mats Trygg också. Det är hårt jobb, det är det som lönar sig runt omkring ett mål, just utsidan på målgården, att man är aggressiv där och går på allt. Ingenting är liksom färdigt, utan så länge pucken inte är blockerad så finns det något att jobba på. Assist också på Hammarström. Pelle Pressberg 3-1, här är Ola Wenström. Och framförallt Pelle, vad säger du nu? Ja, men det är jämnt och tufft som det är i andra matcher, men jag tycker vi spelar avsevärt bättre än vad vi gjort i andra matcher och låter dem få göra misstag, och då får vi det här chanser. Tror du de börjar fundera i andra båset? Nej, det bryr jag mig inte om. Vi funderar på vårat istället och kör. Lars Eriksson tar ett skott, inte märkvärdigt, utan mer eller mindre lägger det på norrna i Frölunda-klassen. Då har vi Pelle Pressberg som tur får pucken mellan benen där och upp. Norrna ligger på ett konstigt sätt egentligen, har inte mycket att röra sig på, utan får egentligen inte upp någonting, kan inte göra någonting för att stoppa det skottet. Nej, det är en dålig retur han släpper. Ja. Och så, men vi fick ju höra lite Munkfors-dialekt, ja. Och det är gott. Ja. SM-guld, ja. Ja, det lär nog dröja ett tag som det ser ut nu. 14-0-5 andra perioden. Färjestad som hastigt och lustigt blivit underdog i de här finalerna leder med 3-1. Samtliga 3 mål, ja samtliga 4 mål faktiskt. Vi ska räkna Frölundas också. Där har ni en annan underdog. Ja. Har kommit i den andra perioden, minst sagt händelserik. Just innan det där målet så såg vi det backsen Mats Trygg som kom in där högerfattad och la bara pucken på mål. Just vaket av honom där att vara beredd och liksom plocka upp den där lösa pucken och la den på mål och som resulterat till slut. Marko Jantonen stoppar pucken i mittzonen. Nu finns det kraft, nu finns det vilja i Färjestad som har haft det så tungt de 2 senaste matcherna. Utspelade här trots jämna siffror i den senaste matchen i Skandinavium och faktiskt utspelat på sin egen hemmarink i Karlstad. Men nu leder de med 3-1. Ingen utvisning. Det borde det kanske ha varit. Det är avblåst för skadad spelare. Jens Karlsson omkull. Och det Andersson kan göra nu är att han konsulterar sina linjemän. Och det gjorde han. Lundqvist och Ulriksson. Och hör vad de har att säga. Han kan ta en utvisning retroaktivt, men det tänker han inte göra. Nej. Han har redan svarat med den gesten. Ja, ganska tydligt. Mm. Nej, men det tycker jag också är schysst av en domare när de går fram och frågar. Minsta osäkerhet, varför inte fråga? Det tycker jag, det visar på styrka tycker jag. Här ser vi då egentligen mer en slashing på handskarna. Jag tycker inte, ja, men det är väl inte tillåtet? Nej, men slashing och slashing, okej. Okay. Det var ingen slashing heller. Det var inte tillräckligt hårt för dig? Nej, jag tycker inte. Okej. Okay. 14 minuter, 45 sekunder andra perioden. Frölunda-Färjestad i den fjärde finalmatchen. 1-3 alltså. Och här kommer då Jonas Jonsson. Jonsson har med sig Kallio och det är mål!
kommer Kallio 3-2. På skridskon och in. Passet kommer, Kallio vänder till. Och det går med skridskon och in. Men Thomas Andersson dömer mål. Färjestad är på. Kommer passet. Vi ser där, han tar det med skridskon, vänster skridskon, och han vinklar till. Sen är det upp till domaren att avgöra, var det meningen eller var det bara en touch på skridskon och in, eller var det en styrning, medveten styrning. Och Thomas Andersson har tagit beslut. Jonas Jonssons pass. Ja, du har det här. Bra, bra. Skridsko in, Kallio. Ja, vi backar klockan några år så hade det där målet aldrig godkänts. Men nu måste det alltså vara en aktiv spark, en aktiv rörelse som ska rendera ett bortdömt mål. Ja, eller att du vinklar till liksom, ja, på något vis. Ja. Tommy Kallio är noterad för sitt sjunde mål i slutspelet. Den fantastiska finländare gjorde 14 poäng på 10 matcher när han kom till Frölunda. Och han är slutspelets ovedersägliga poängkung. Det här var hans 15:e poäng. Jag kan nästan säga att det var lite dåligt pass av Jonas Jonsson och inte får det bättre än att han ska börja styra in en skiss. Han är bra på skisskorna, Kallio. Ja. Det har vi sagt tidigare. Reducerat 3-2 alltså. Nu är det kamp. Snabba byten i båda lagen. Färjestad in med Per Bäckers formation. Ja, det var det snabba repliker från Frölunda här så fort Färjestad har gjort sitt mål. Redan vid 1-0 mål så kom en snabb replik, men nu kom den här i tredje. Ja, här var det 1 minut och 22 sekunder. Det är det som man vill lite. Frölundas reduceringsmål. Ja, det är det man vill som lag, att man får några minuter liksom, eller minuter mer än det. Det här då, Joel Lundqvist stoppade sista stund. Just ja, man vill hålla resultatet ett tag. Ja, precis, och stressa motståndarna lite grann och få lite panik hos dem, men det får inte Färjestad. Marcel Jenny. Claes Eriksson. Greg Rappersson stoppar i mittzonen. Ner med pucken i runden. Ackeström, pucken till Icing. 16 minuter 43 sekunder i andra perioden. Frölunda, Färjestad. 2-3. Joel Lundqvist som försöljer mitt i banan. Kan du läsa på läpparna? Nej, tyvärr. Ja, det... Nej, jag tror han var väldigt medveten om vad som hände där, så att jag tror inte han hade något större problem att ta det beslutet. Jonas Esbjörs lägger ner bakom ryggen till Jens Karlsson. Jens Karlsson tacklas upp mot sargen. Färjestad med puck. Får den inte zon. Jonas Esbjörs får checka bra. Spelar en snett inåt bakåt, men det är bara Färjestad spelare. Marco Jantonen. En passning som går fram nätt och jämnt till Ulf Söderström. Söderström lägger in mot målet. Norrerna uppträder lite underligt där. Och det blir läge igen då för Färjestad. Och retur. Var det pucken? Den är under norrerna nu. Och han uppträder faktiskt lite nervöst, den gode Fredrik. Ja, det är lite puckar som ligger löst runt omkring kassen. Men även försvarare är dålig på att plocka upp dem. Ulf Söderström som kom då in från kanten och pröva. Sen kom Per Lundell in på en retur också. Men här har vi då Söderströms skott som inte riktigt gick att hantera, för sen kom Per Lundell in där och slog på en retur också. Men, men de är först på de lösa puckarna Färjestad, det har de inte varit tidigare. Nej, och det är ju en vilja och liksom beslutsamhet som man visar där. Var först på pucken. Kallio får checka med hjälp av Niklas Andersson, men Färjestad har pucken, tar den in i offensiva zonen. Det är Jörgen Jönsson och så är det Per Holmberg. Och så är det Radek Hammer, pucken ur zon.
Jag tror det läget när Jörgen Jönsson kom in, jag tror nog han hade velat ha den pucken så här. Dieter Kall snodde egentligen pucken för Jörgen Jönsson där. Kom in i banan. Ny icing. Ja, Kallt vet ju att Jönsson inte gör någon mål i alla fall, så det kanske är lika bra det. Ja, här kommer det Jörgen Jönsson. Jag ska se här om det stämmer som jag tyckte där. Här kommer ju Jörgen då, men då ja, han släpper väl kanske mer än att Kallt skäl den av. Men det är också en målskytt. Han tar ju upp dem här. Han vet ju att jag kan göra mål. Han frågar inte två gånger, utan är den löst där så nyper han. Peter Hammarström tekar bra till Mats Trygg. Mats Trygg åker in och så skjuter han där över. Eller om det var utanför så pucken i mål, va? Nej! Var ligger den? Stolpe under norrerna, va? Huvuden snappade upp pucken. Var det Pressberg? Nej, Pressberg var det. Det small i någonting i alla fall. Jag tror att Thomas Andersson ska titta på det. Han ska titta på videon. Ja. Det måste ha varit oerhört nära. Ja, det small i någonting i alla fall. Jag tror det var bort till stolpen, att den gick tvärs över mållinjen, stolpe ut eller under norrerna. Ska se här vad... Här kommer Pressberg dra tillbaks den. Oj, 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 stolpe. Ja, precis. Stolpe, stolpe. Norrerna. Eller, ja. Nej, den är inte inne. Nej. Tänk om det där avgör den här matchen. Ja. Va? Nu har Thomas Andersson fått veta att det inte var någon mål. Skakar på huvudet. Han har en gipsad tumme. Han bröt ju tummen i slutspelet. I Globen när han fick en puck på sig. En dålig tumme hade han, men huvudet var gott. Ja. Nej, jag tycker han har varit duktig. Det är inga tveksamhet. Enligt boken, väldigt, väldigt nära 4-2 för Färjestad. Nu 2-1-läge. Här är Kahnberg. Kahnberg är läge. Han skjuter inte! Därför att han blir upphakad av Kalle Sten, tror jag, i sista stund. Han är på väg att runda Wallinheimo som har sålt sig, som har slängt sig. Bra läge för Frölunda att kvittera. Mera Kahnberg. Fin teknik. Går in och brottas med Kalle Sten. Förlorar den brottningsmatchen. Men pucken är kvar i Frölunda ägo. Här är Julie Lundqvist. Och så blir det då kanske en dubbelutvisning på de där båda kombatanterna. Ja, Kahnberg och Kalle Sten. Och det är ingen tvekan heller. Båda står och dunkar på varann. Crosscheckingar, så det är... Man hade alltså en riktig fighter i början, men det urartar ju, och det bara sätta sig. Vi ser här, men det är klubbor och Thomas Andersson tvekar ingenting, utan rätt ut bara. Då sätter. Här har vi då passet bort till Kahnberg. Kahnberg håller in, går runt. Vi ser Wallenheim och ligger, han fryser fast i isen. Ja, där. Men Kalle Sten hinner inte fram, utan pucken tar på den liggande Wallenheim och han ligger på rygg. Men sen just att han ligger kvar så att han slänger. Här måste han ju upp. Jag vet inte om han trodde att han hade den. Det var kanske det han låg och väntade på en signal för att få en pekning. Spel 4-4. Frölunda jagar kvittering. Per Lundell. Har hjälp av Artursson. Artursson är in i anfallszonen, men då har Marcel Jenny åkt offside. Greger Artursson. Avgjorde en gång i SM-final. Mot Djurgården med ett skott från mittzonen. Ja, det var Tellqvist som stod då. Kunde inte få upp enskyddena utan Greger Artursson. Tommy Söderström var det. Var det Söderström? Ja. Sista minuten, andra perioden. Där Färjestad gjort 3 mål och Frölunda 2. Den senaste målskytten, Tommy Kallio, tar in pucken i anfallszonen. Hakas i armväcket, bräcks omkull. Publiken står upp, skriker. Men det blir ingen utvisning. Det är istället en kontring från Färjestad. Kommer 4-3 därför att Kallio är på efterkälken. In med pucken framför mål. Skott Lundell, målvakten räddar, håller returen den här gången.
Och nu får ni lyssna på visselorkanen. Kaljo som får en flygtur. Var det just att det hände en bit från sargen och blev en mäktig smäll där, så att Kaljo handlöst in i sargen. Vad säger du som gammal back om Arturssons försvarsspel där? Det är ju på gränsen. Ja, men det var dålig balans av Kaljo också, tycker jag. Det tyckte tydligen Thomas Andersson också. Spelt 4-4, lägg för Hammer, skjuter. Vart tar pucken vägen? Studsar på Frölunda-spelare, liggande Frölunda-spelare som Ackerström. Peter Nordström, Holberg, bra energi i Färjestads spel. 15 sekunder kvar, Frölunda hinner med ett avslut till, det är Karnbäck. Gör det där ganska bra men tappar puck. Patrik Karnbäck kan göra sin allra sista ishockeymatch här ikväll. Han ska ju sluta efter den här säsongen. Spelat som professionell i Anaheim, i Montreal, Canadiens var det väl. Och en gammal trotjänare i Frölunda som överraskat på mig med sin friska spel i finalen här. Ja, jag tycker också att han har, och framförallt han har varit med och spelat fram en hel del viktiga puckar också. Skott ifrån backposition, studsar i kortflanket ut till Magnus Johansson. 2 sekunder kvar nu, hinner de ett skott till, det kommer där men stoppas på vägen av Färjestad. Vi konstaterar då att Frölunda-Färjestad i den fjärde finalen står 2-3. Vi kan alltså stå inför säsongens sista hockeyperiod. Det är bara det att Färjestad leder med 3-2. Hur ska ni ändra på det där? Vi får öka tempo lite, tycker jag. Vi är lite för slöa. Vi måste upp ett snäpp i skridskåkning. Är det guldfrossa? Nej, absolut inte. Men det är inte alltid så lätt att få till. Det är 100% i varje match. Men vi måste upp med skridskåkning. Det tror jag är nyckeln i den här matchen. Spelsugen? Ja, ganska. Sådär. Ja. Blir det full fart nu? Ja, jag hoppas det. Vi måste upp ett snäpp och då tror jag inte de hänger med. Gasen i botten utlovas från Henrik Lundqvist. Då spänner vi fast och åker. Ja, det är lätt för honom att säga som står i båset. Jo, det kan man vara kaxig. Nej, då, han är inte kaxig. Så. Det är några till som befinner sig i båset, nämligen Magnus Kahnberg och Kalle Sten. En utvisad i vardera laget alltså. Därför börjar vi tredje perioden i spel 4-4. Full fart direkt på Greger Arthursson. Som har Per Bäcker att spela pucken till. Det blir istället Frölunda. Frölunda är rött. Från vänster till höger i bild anfaller de. Ligger under med 2-3. Samtliga 5 mål tillverkade i den andra perioden. Men det kan förutsättningarna. Vinner Frölunda matchen är de svenska mästare. 2003. Vinner Färjestad så fortsätter matchserien på onsdag. Greger Arthursson, båda lagen fulltaliga. Det är blåst för offside. Ja, en viktig start nu för Färjestad att man visar inför varann också att man är beredd nu när man går ut här i tredje. Så att det inte är någon tveksamhet eller någon femma som går ut, utan att man sprider budskapet från femma till femma. Här är vi liksom, det är business nu gubbar, nu ska vi göra ett bra jobb, att det rullar på. Jörgen Jönssons femma inne för Färjestad. Mikael Anderssons formation för Frölunda, det är Mikael Andersson. Veteranen som är först på den pucken, han får den till Peter Ström. Peter Ström då, typ backposition, skott över Alavara. Ja, Alavara satsar ut hattan där alltså, men han skjuter över. Får komma in, det är liksom egentligen drömmen för en back att få åka in i en puck på det där viset från blå och få lossa allt det man har. Men det är klart det gäller att hålla den inom ramen, och det gjorde inte Alavara. Han föll utanför ramen. Ja. Oskar Ackerström tar in pucken i anfallszon för Frölunda. Får på sig Per Lundén.
Marko Jantonen får inte ut pucken. Vi ställer det mer Frölunda. Där är Kvarnbäck. Bra spelat i backposition. Eronen skjuter på skridskorna på Ulf Söderström. Den här formationen i Färjestad har varit ganska pigg. Det har varit ett svagt kort tidigare, men nu funkar det bra. Och Jantonen är mycket, mycket nära att göra mål utan att egentligen själv veta om det. Ulf Söderström fastnar mot sargen. Frölunda då. Här kommer Magnus Kvarnberg. Nu går det undan. Kvarnberg mot Lundell. Håller inne pucken. Söker någon att spela till. Det blir istället närmast ett inlägg framför mål som studsar i sargen. Där är Kvarnberg igen. Brottar ner. Slår ner Lundell. Ingen åtgärd från domaren Thomas Andersson som gör sin 14:e elitseriesäsong. Han vet hur en slipsten ska dras. Andersson som hade ganska jobbig andra period. Det var måldomarvideo och det var det ena med det andra. Men han står upp bra i hetluften. Ja, jag tycker han tog en massa riktiga beslut där. Och, han har skött sig väldigt bra. Inget lag kan klaga på domar. Är det Per Lundell som... Han kanske kan klaga lite. Ja, lite smäll på näppen. Frölunda då. Långt uppspel. Alexander Sten tycker jag touchar pucken. Jag tyckte faktiskt det var en touch. Men det är ändå blås för icing. Jantonen som tråkar sig förbi här och den chansen han får här utan egentligen att veta om att han är Ulf Söderström som pass. Och han försöker egentligen ta fast den, men jag vet inte riktigt vad han försökte göra det. Han försökte nog ta fast pucken på bladet, men den studsade och blev faktiskt till ett skott på mål. Pucken i runden. Färjestadsspelarna är först på den. Det är fjärde formationen som är inne och det är också blåst för någonting. Blockering kanske. Blockering, ja. Jag måste fråga dig, för det är ganska ovanligt att det blir avblåsning för blockering. Annat var det på din tid. Ja, då stod ni där vid sargen med pucken hela tiden. Ja, det var många som såg ut som Charlie Chaplin då och ställde sig vid sargen med pucken mellan fötterna, och det behövdes ju bara egentligen att inte domaren så pucken så blåste man, och det var ju förödande, för matchen drog ju på tiden och spelet blev ju ingenting. Det var alltså Färjestad som blockerade där av tekningen i mittzonen. Frölunda då genom Tommy Kall. Jonas Jonsson passar fel. Han ska spela till Erik Kacko med pucken går ut i zon. Mer Frölunda som spelar med tre backpar och fyra kedjor. Färjestad som tidigare går på fyra kedjor och sju backar. Så tidigare i bild är i Frölundas bås Jan Karlsson, en kille som vi inte har pratat särskilt mycket om. Men, gör det då? Ja, en gammal Frölunda back som har tagit klivet upp och har varit i Frölundas organisation länge och i båset länge också. Och, just komplimentet till Conny Edensson. Fått kanske lite för lite beröm. Förtjänar det. Lars Eriksson för Färjestad. Lagkaptenen trycks ner av Alavara. En ny blockeringssituation faktiskt med Färjestad-spelare närmast pucken. Vill Lars Eriksson ha loss den där eller vill han inte ha det? Ja, han kommer ut med pucken faktiskt. Nummer 20 i Färjestad, Lars Eriksson, men så tappar han den och det blir till en kontring. Men en slarvig passning i mittzonen gör att Färjestad kan bryta. Jan Axel Aravara. Och spelar i lag med nummer 94, Erik Kacko. I fjol alltså i Färjestad, Kacko. Kan bli mästare två år i rad i två olika klubbar. Det har inte så vanligheterna. Oj. Ska man ha självförtroende om man gör som Radikammer gjorde där. Jörgen Jönsson. Biter kallt. Via Frölunda klubbor upp i nätet. Och tekning i anfallszon för Färjestad. Biter kallt, högerskytt. Men det var länge sedan han gjorde mål nu. Ja, det är det. Det är Radikammer som kör en fräckis. Går närmaste vägen får vi säga. Genom målgården. Per Holmberg är först på pucken. Spelar just till Dieter Kalt. Som bara lyfter ner pucken i mittzonen efter åker Peter Nordström. Nordström i rygg på Eron. Hackeström för Frölunda.
får checkas av Jörgen Jönsson som tappar sin klubba. Offside tyckte jag på Mikael Andersson, men spelet går vidare. Linjemännen har gjort några såna där halvmissar i alla fall. Man får ju inte göra några misstag när det är avgörande finalmatcher. Inte någon får. Nej, men det spelarna gör det, målvakter gör det och alla gör det. Och ja. Måste tillåta domarna också göra vissa misstag. Det är bara du som är felfri. Nej, jag stakar mig ibland, jag lovar. Här kommer Ulf Söderström. Försöker hitta över diagonal till Lundell. En Frölunda-klubba emellan. Det är några Frölunda-spelare som ser lite trötta ut. Jari Tolsa släpar sig nästan ut i båset och drar djupt efter annan. Det är jobbigt, det är högt tempo. Här är Kahnberg. Kahnberg med ett dragskott i plockhandsken på Wallenheimo. Har snabba dragningar. Magnus Kahnberg, ett rappskott. Wallenheimo var med, hade frisikt. Men ändå, det är inte fel att fresta. Här har vi ett långt pass som Kahnberg snappar upp precis i blå linjen. En dragning, pangbom. Wallenheimo med sin lite udda stil är ju med. Ser så öppet ut bakom honom när han går ner så där, men säker med plockhandsken. Kahnberg som kan vara VM-spelare i vår. Ja, det tycker jag. Jag tycker han, ja, han ska i alla fall få vara med på träningsläger innan, tycker jag. Han är lite irrationell och hittar vägar som många har svårigheter med ibland. Och högerskytt, det dräller inte av i landslaget. Nej, det är ju en fördel bara. Det är två lika spelare, så är han med tack vare att han är högerskytt. Den fördelen har han. Bland mycket annat. Här är Patrik Kahnbäck. Tappar pucken till Kalle Sten. Sten lägger ner. Efter pucken åker Magnus Johansson. Som nästa säsong ska spela i Schweiz. Lämnar alltså Frölunda, kommer att lämna en stor tomrum efter sig. Pelle Pressberg sticker, vill ha pucken, får det också. Pressberg då, som hade en puck i insidan av stolpen i den andra perioden. Mycket, mycket nära att göra 4-2 för Färjestad. Byten i båda lagen inför Frölunda med Alexander Sten, född 1984, Jonas Esbjörs och Jens Karlsson. Marcel Jenny och kompani för Färjestad. Det är Jenny som har pucken. Han har Frögren bakom sig. Han har två spelare inne framför mål. Och Jenny, han snurrar och vrider och vänder på Sten. Och spelar han inne framför mål. Och det är mycket, mycket, mycket nära att Färjestad kan göra 4-2. Elegant, elegant av Marcel Jenny. Ja, Claes Eriksson. Jag tror att Claes Eriksson hade tre chanser där framför mål. Men här igen, här ser vi Claes Eriksson. Men Jenny här, hur han snurrar och sätter upp Claes Eriksson. En, två. Han får nog klubba på en tredje gång. Men han är i det samma läge som vi såg förra perioden. Väldigt nära, svårt att få upp den. För nära målvakten helt enkelt. Ja, där har vi då Pressberg som skjuter ett... Det studsar faktiskt i överkant på målburen. Då har han i så fall haft en i ribban och en i stolpen. Men just när vi såg Jenny där, vi pratade om tidigare just att någon gör bort sin gubbe. Och det var precis vad Jenny gjorde där. Alltså han snurrar, får den här ytan och kunna lägga in en passning till Claes Eriksson. Matchbilden densamma. Färjestad för i dansen och leder också med 3-2. Men de får se upp för Frölundas spelvändningar. Det går fort då. Niklas Andersson skjuter. Styrs undan av målvakten. Andersson fortsätter att hålla i pucken, skjuter Ackerström. Och det går på nytt ett sus genom Skandinavium. Nu har Färjestadspelaren varit inne väldigt länge. Ser trötta ut, hinner inte riktigt med. Farligt nära utvisning. Och där räddar Wallenheimo på friläge. Och det kommer en utvisning på Färjestadspelarna som fick göra ett för långt byte, tycker jag. Ja, vi tar Ola emellan. Ja, jag kan bara säga det att Frölunda här behövde absolut den här injektionen som utvisningen kanske kan innebära. Skulle jag fråga någon i det här båset skulle de förneka det, men jag tycker mig känna att de hade krampkänning. Var många tysta, stilla, sittande och inte alls samma go som det varit tidigare i den här finalserien. De behöver verkligen det här, känns det som. Claes Eriksson åker då för en hakning. Kände väl lite hopplöshet. Jag var bakom. Frölunda killen kommer in för att ta skott och kände sig tvingad att ta den. Powerplay för Frölunda. I underläge 2-3. Viktigt skede i matchen. Här är Patrik Kahnbäck.
Där är Magnus Kahnberg, Joel Lundqvist, den notoriska målskytten i finalserien inne, nummer 20 också. Jörgen Jönsson inne för att döda utvisningen. Tillsammans med Peter Nordström då naturligtvis. Sen har vi då Radek Hammer och Paul Holberg på backen då. Icing. Det byter man ju för sig, men verkar som att Holberg stannar kvar och han dubblerar ju många skift och är ju en defensivt stabil kille för Färjestad som ledningen har utnyttjat väldigt flitigt när han har varit frisk i slutspelet. Där är han. Nummer 18, Per Holberg. Bra tekat i anfallszonen. Skott på backen av Jenny. Peter Hammarström går in. Försöker vinna puck. Det blir istället Frölunda. Frölunda kommer här genom Magnus Johansson. Bra fart på Niklas Andersson in framför målet. Pucken så småningom till Magnus Johansson. En linjeman går omkull. Pucken in vid sargen. Jonas Jonsson. Jonsson lyfter klubban, skjuter där. Målvakten håller pucken. Ja, gör han det? Ja, till slut. Det blev en liten retur. Om det nu finns små och stora returer. Så blev det i alla fall för ett ögonblick ett läge. Här är Jonas Jonsson skott. Ja. Just på den här returen så kommer Magnus Johansson in här på vänster sida. Är så när och liksom slår Wallenheim och före den pucken. Liksom får tag i den, men inte den gången. En minut kvar på Färjestads utvisning när Thomas Rodin har pucken, skjuter den ner, långt ner i Frölundas zon. Ja, det gjorde han väldigt resolut och det är det man måste vara i de här lägen. Ingen tvekan alls, utan pang på bara. Se till att den kommer ut. Tommy Kallio, offside på Jonas Jonsson. Ja, tiden rinner iväg för Frölunda. Det är bekymmersamt, tror jag. Ja, det är 11 minuter kvar. Det är mycket det. Ja, 44 på utvisningen. Lite mycket solokörning kanske, men här ges läge för Magnus Johansson som skjuter på Färjestadspelaren. Peter Nordström som gjorde... Det tog illa på Peter Nordström, han är en fight. Han grinar illa, men han går bara och sätter sig. Skott, retur, nej. Wallenheim och släpper inga returer här. Nej, det är Kallio och Frögren. Frögren släpper ingen jäkel över bron heller. Nej, han är stabil defensivt. Han har spelat precis efter sina resurser. Gör inga jätteutsvämningar, utan han spelar på kropp. Kommer skottet då. Nu ser vi Frögren och Kallio där tampas till vänster. 11 sekunder kvar på Claes Erikssons utvisning för hakning. När Peter Ström tekar för Frölunda har med sig Mikael Andersson som inte får tag i pucken. Det får däremot Marcel Jenny som lägger ner den i Frölunda zon. Frölunda börjar om, Färjestad är fulltaligt. Skottförsök som hamnar hos Niklas Andersson. Andersson skjuter, dålig vinkel. Pucken hos Tolsa. Tolsa då bakom förlängda mållinjen har Peter Ström där och Andersson. Men pucken studsar inte rätt för Frölunda-spelarna den gången. Ja, det hade Färjestad problem att räkna in den spelare man skulle ha hand om. Det blev lite stirrigt i zonen där. Vi kan ringa och rösta på matchens kanonspelare. Tommy Kallio, 410-21. Jonas Frögren, 0-18, 410-22. Och Radek Hammer, tredje alternativet, 410-23. Taktfast, 12 000, 44 åskådare i Skandinavien. Frölunda behöver ett mål till för att få till en förlängning. Färjestad behöver ett mål till för att säkra matchen. Det är Pressberg, han har varit bra i den här fighten. Och Pressberg spelar in pucken framför mål, där är Kalle Sten. Men en Frölunda-klubba emellan. Det är stor skillnad på Färjestads fjärde formation jämfört med senast när kanadensen André Faust spelade där istället för Kalle Sten.
Och Pressberg verkar ha tänd till. Frölund håller pucken bra kvar i anfallszonen. Men spelar sen fel. Marko Jantonen. Jantonen in i offensiv zona. Huvuden i skottläge. Huvuden skjuter. Det blir retur. Och så skjuter Söderström. Men ingen styrsel på den pucken. Skott utanför från Lundell. Pucken ut ur zon. Där fanns läge för Huvuden. Och även för Söderström som inte är riktigt i form. Inte riktigt tänd. Det tar någon tiondel för mycket. Här är Huvuden igen då. Skjuter i ribban. Har ni sett? Pucken tar i kryssribban. Där har Frölunda tur. Tre puckar i det så kallade virket för Färjestad i den här matchen. Norrerna håller i pucken, blockerar. Det är 12-0-4. Det är 2-3 i Skandinavien och det är Charles Berggren. Ja, klockan tickar iväg här för Frölunda nu i snabb takt. Och viktigt här nu är att få ner spelet i Färjestads spel. Lägga mycket puckar på mål. Sinne Wallenheim och han har spelat bra. Men vi vet också att han kan tappa in precis vad som helst. Så mycket puckar på mål, mycket trafik och korta spelsekvenser där man trycker hela tiden mot kassen. Det är vad Frölunda behöver göra nu. Magnus Johanssons klubba är det som ändrar riktning på pucken från Huvuden. Och den går därmed rakt upp i kryssribban. Såg vi när vi fick se reprisen på den där situationen. Jag är lite inne på Ulf Söderström tidigare att mycket positivt har vi sett från honom idag. Många fina passningar som har öppnat upp för sina lagkamrater. Mer playmaker än skyttekung nu? Ja, det är definitivt. Men han har många fina pass. Just att kunna se de här öppna ytorna och trä in de fina pass. Just nu för Färjestad, Jörgen Jönssons kedja som hamnar lite i problem när Niklas Andersson i Frölunda forecheckar. Holberg går upp högt. Radek Hammer täcker upp. Hammer till Marcel Jenn. Skott i dålig vinkel. Kallio. Sju minuter kvar. Färjestad leder med 3-2. Marcel Jenny. Kämpar sig loss. Får pucken ner i Frölunda zon. Oskar Ackerström, bra puck till Peterström. Peterström bryter in, Peterström skjuter och den rensas bort framför mål av Greger Ackersson. Mycket Frölunda nu. Peterström, Mikael Andersson åker in framför målet. Det är trångt där, han tar fel väg och Färjestad har 2-2. Det är Marcel Jenny, men det är byte på gång så att han bara släpper ifrån sig pucken, får en knuff i ryggen av Ackerström. Tittar långt efter nämnde Frölunda-spelare men åker sen in i avbytarbåset. Pelle Pressberg 55-71. Peter Hammarström och 41 Kalle Sten. Offside. Ja, det ställde Färjestad bara upp, vänta in Frölunda. Men man ställde upp, man hade ingen egentligen djup utan man hade tre spelare på anfallande blåser. Det var ett lätt pass för Frölunda att spela igenom men nu missar man på en offside. Men det måste ju Färjestad ha bättre djup än vad man hade där utan... Inte tre på en linje. Nu ska ni få höra lite värmländska igen. Det som är avgörande för den här fighten det är om Färjestad orkar vara så konsekventa som det är nu. Då kan det greja det här. Ja, det gäller ju orka. Det har varit så mycket spekulationer de senaste dagarna att Frölunda är bättre tränad och så vidare. Men jag tror att mycket sitter i huvudet, psyket. Har man lite medgångar är det lättare. Då känner man inte av tröttheten på samma gång. Eller på samma sätt. Nej, en vinst är nog den bästa vitamininjektion man kan få. Ett mål. Bara ett mål, ja. Just att få hål på norrarna som man stångade sig blod över förra matchen. Så att det är just det när det vänder. Alltså, det tippar över lite grann. Man känner att det är lite medvind. Det är så otroligt viktigt. Vi har ju berömt Frölunda otroligt mycket i de tre första matcherna. Välförtjänt också, där de faktiskt har varit det bättre laget. Odiskutabelt. Men idag har
Färjestad märkligt nog sett starkare ut. Ja, man har krigat med. Jag tycker man har sett en målmedvetenhet på ett helt annat sätt än de tre tidigare matcherna. Och just det här att vilja gå in i situationer och kriga, stångas för att vinna den här pucken, återvinna den pucken. Det är 5 minuter kvar, lite drygt, och det behövs ju bara ett mål till för att få till en förlängning. Och den pucken kan ju studsa in på en skridsko eller vad som helst. Men Wallinheimo har varit tät. Spelat säkert. 5 minuter kvar. Färjestad tappar pucken i egen zon, Frölunda då, med backhand. Fastnar hos Hammer. Då blir det åka av Hammer ut till Jörgen Jönsson. Jönsson söker Hammer på nytt. Och tillbaka pucken, spelar på bort till stolpen. Studsar på Erik Kakko skridsko. Frölunda backen tar hand om pucken. Jörgen Jönsson tvärstannar. Spelar den sen upp till Nordström som vinklar klubban så att den går ner till Norrna. Långt uppspel från Norrna. Skott i plockhandsken på Sinue Wallinheimo. Alexander Sten. 2 mål, 3 assist, 5 poäng plus 3 under slutspelet. Född i Winnipeg. Son till Thomas Sten, men listad för Toronto. Nyss fyllda 19. Frölunda på gång, ordentligt skott. Var det pucken? Det är Esbjörn som skjuter. Var det pucken i mål? Jonas Esbjörn. 3-3. Ett viljemål. Ja, men sa du då vad som hände innan där? Greger Akersson blir av med hjälmen och är tvungen att lämna scenen. Alltså, Färjestad tappar alltså en spelare innan den här situationen där Esbjörs då kan peta in den. Här har vi då teckningen. Pucken kommer in här. Där ser vi att Akersson tappar. Är tvungen att lämna. Ser han lämnar bild, lämnar situationen. Så Färjestad tappar en spelare och Esbjörs kan bara peta in pucken. Man får ju inte fortsätta utan hjälm, så att tufft att tappa hjälmen i sånt läge. Ja, regeln säger ju att om man tappar hjälmen så måste man lämna isen och byta. Det var ju bara ett mål som skilde. Ja, det ser man. Och nu sjunger 12 000 Frölunda. Wallinheimo får inte tag i den. Nej. Han får ju ett läge. Han räddar första skottet men släpper en retur. Ja. Och på ren vilja, på kraft, jobbar alltså Jonas Esbjörs, spelaren som betalade för att komma tillbaka till Frölunda 3-3. Det är klart att just det här, att frågan är, nu lämnar han banan där genom att han tappar hjälmen. Men det är klart att han sitter säkert på bänken och undrar nu, herregud, ska jag stanna till att en utvisning istället. Kvitterat igen. Nu är Frölunda på nytt bara ett enda mål ifrån ett historiskt SM-guld. Färjestad har ju 6, Frölunda har bara 1 sen tidigare, och det kom för 38 år sedan. Nu är lite lättare ben igen i Frölunda. Färlunden. Ulf Söderström. Marko Jantonen. Nu gäller det för Färjestadspelarna att glömma det som har varit. Och börja om igen. Hög klubba. Ola Wenström.
just intill Frölunda-båset där det är drag nu, må jag säga. Janne Karlsson, hur är det där i båset? Nej, vi måste ju ge den en ordentlig chans här nu och helt enkelt tokchecka på dem här, va? Alltså det är så taktiken är, tokchecka. Ja, nu ska vi upp. Vad är pulsen? Va? Pulsen? Ja, 85. Tokchecka var det. Ja. Ja, men det är ju rätt. Nu har spelarna fått ny energi. Nu har publiken tänt. Då är det bara att trumma på. Icing. Esbjörs räddning. Och där kommer Greger, ja. Ja, Greger, han åker ifrån situationen. Ja. Han tror också att Wallenheim har pucken. Ja, men framförallt att han är utan hjälm. Alltså, det måste kännas fruktansvärt hopplöst. Med ryggen mot alltihop, får vända och åka mot båset och sen höra att det blir ett mål. Och man kan inte vara delaktig. Och det är hans gubbe som gör det. Nej, jag tycker en tokig regel, men det är min åsikt. 3-3. Jörgen Jönsson har med sig Nordström. Nordström kommer i läge. Nej, han väljer att inte skjuta och istället passa bakåt. Det var märkligt. Han var övertygad om att han skulle skjuta. Jonas Jonsson. Kallio, bra gjort. Niklas Andersson. Tvärvänder, tar en piruett. Misstänkt tripping. Där kunde Thomas Andersson tagit en tripping på Färjestad, men det gjorde han inte. Matchens kanonspelare har ni röstat fram till Tommy Kallio. Niklas Andersson snurrar till och Kall sträcker ut benet, så att det är ju en tripping. Ja, visst är det det. Vilket tryck det är här inne. Ja, det är fantastiskt. Knappt jag hör det. Två minuter kvar av perioden. Skott från mittzonen av Claes Eriksson i Färjestad. Som forecheckar. Frölunda har ju ett våldsamt övertag på Färjestad den här säsongen. De har 6-1 inbördesmöten. Ja, det är klart. Sånt sitter ju i bakhuvudet på Färjestad. Klart en viss, liten hopplöshet känner man i vissa lägen då när man möter ett lag som Frölunda. Speciellt gående in i den här matchen. Men nu har man ju ändå, man är med. Man har visat idag helt annan vilja och beslutsamhet. Och just det här arbetet från sargen, uppoffringen, är mycket bättre än på länge. En och en halv minut kvar av ordinarie matchtid. Frölunda i anfallszonen. Det är alltså ett mål ifrån ett svenskt mästerskap. Magnus Kvarnberg. Med Mats Trygg i ryggen. Upp till backposition. Det är Ackerström. Lägger in mot mål. Målvakten tappar den. Det är mycket, mycket, mycket nära. Det är 10 sekunder och en minut där till innan det tutas i Hesa Fredrik här i arenan. Och Ackerström var hårfint nära att bli guldhjälte. Här kommer Frölunda igen. Alla vill bli hjältar och så tappar Wallenheim och pucken på nytt. Ser lite nervöst ut. Ja, verkligen. Hur ska Färjestad kunna stå emot det här? En sjungande publik. Ett tappat 3-1-läge. Ja. Det ser vi då, Wallenheim har svårt att hålla den här pucken. Där ska, om han nu ska styra ut den så måste han ju lägga ner den i hörnet. Inte på det där viset. Här har vi en annan gång. Han tappar Ackerströms skott som så när rullar in eller glider in. Men det är så, när man är stressad så gör man saker som man, alltså en enkel räddning blir så svår, för man gör inte på samma sätt som man till exempel under en träning där man känner att det här spelar ingen roll. Men stressen gör att man reagerar på ett helt annorlunda sätt.
Radekammer kliver fram i Färjestad. Håller pucken kvar i zon, läggs ut där. Ner till Rodin. Rodin till Hammer. 15 sekunder kvar. Pucken i kortflanket studsar ut mot Dieter Kalt var meningen, men blir till Frölunda spelare. 10 sekunder kvar. Magnus Johansson kan skjuta från mittzonen. Han dribblar istället. Jörgen Jönsson får klubban på pucken. Det är 2 sekunder kvar. Det är 1 sekund kvar. Det är slut på den tredje perioden. Och det blir en skärmutsling nere i hörnet där. Rodin inblandad. Men ingenting mer händer. Vi konstaterar då att det är 3-3 sedan Jonas Esbjörs kvitterat 4 minuter och 6 sekunder före slutsignalen. Frölunda är alltjämt bara ett enda mål från pokalen. SM-guldet, det första på 38 år i så fall. Den återvärda pokalen står i fokus här i ett fullsatt Skandinavium. 12 000 finns här. Det finns kilovis med förpackat guld i konfettiform som är redo att skjutas ut. Men det där tänker Bengt-Åke Gustafsson och Färjestad sätta stopp för. Ja, det är vår målsättning. Vi har inte gett upp på något sätt. Och det känns ju som att det här matchen står i vägen och bägge håller emellanåt. Och chanserna bjuds hit och dit. Så att, vi får hoppas alla tillfällen inte på vår sida idag. Kan du säga något om fortsättningen? Nej, det är helt omöjligt. Det kommer ju vara någon som gör ett misstag och någon som får möjligheten att göra ett mål. Det är det det går ut på just nu. Det är två lag som spelar och bjuder på bra kamp. Då. Och det är som sagt, någon kommer göra ett misstag och någon annan kommer bli hjälpt. Det brukar vara så. Och kampen fortsätter här och nu. Och buckland de spelar om är Raoul Lematts pokal. Lematt var en filmdirektör, cigarrökande sådan, från bolaget Metro Goldwyn Mayer som 1926 donerade den där pokalen. Stilig pjäs. Det är den de spelar om. Vi är inne i den andra förlängningsperioden och Färjestad börjar med att slå pucken till Icing. Något som begrundas av Conny Evensson. Tränare för Västra Frölunda. Där är Per Bäck. Jörgen Jönsson går in och tar den här viktiga tekningen. Men Frölunda tar pucken. Den läggs ner mot målvakten och hoppar stötsa. Jonas Jonsson är där. Och här har vi matchens första utvisning i förlängningen. Ja, Jörgen Jönsson som förlorar tekningen och sen blir utvisad. Fasthållning, Thomas Andersson tvekar inte, utan det var Jonas Jonsson hade ju alltså läge att gå på en retur. Jörgen Jönsson insåg här att det är nog lika bra grepp att ta Jonas Jonsson och påföljden blir då en holding utvisning. Efter 19 sekunder. Jörgen kom in för att ta tekning och vinna den, men vi ser här då Jonas försöker få en chans, men Jörgen brottar ner Jonas Jonsson och åker då på den här holdingutvisningen. Ja. Nu är Frölunda nära. Niklas Andersson. Magnus Johansson. Jonas Jonsson. Ronny Sundin finns framför mål. Tommy Kallio, ska han avgöra? Ronny Sundin spelar Niklas Andersson. Magnus Johansson skjuter. Ja, det blir Myra, men de är farliga för de studsar och hoppar och det tycker inte målvakten om. Nej, men de där tillfällena måste Magnus Johansson ta tillvara på, för att det var en bra upp. De satte upp honom väldigt fint där för ett direktskott eller ett skott överhuvudtaget. En och en halv minut kvar av utvisningen. 50 sekunder har gått av den andra förlängningsperioden när Färjestad vinner pucken i Eriksson. Tommy Kallio. För Frölund, som är ett mål ifrån SM-guldet. Ronny Sundin tappar pucken till Radekammer, som är en fin skridskåkare. Går över blå, går över röda, går över offensiva blå hela vägen ner. Och så dras han ner då i anfallszonen. Radekammer har lång väg hem. Det kostar kraft den där ruschen. Men Peter Nordström backcheckar framgångsrikt för Färjestad. Frist vågat ha Radekammer. Ja, verkligen. En sån där lillstrimma uppåkning. Sånt där man kunde göra för länge sedan, men som sällan eller aldrig lyckas i modern ishockey.
Peter Nordström, jobbar in vid sargen. Tar hjälp. Och pucken ner till norrarna igen. Frölunda får börja om. Mindre än halv minuten kvar på utvisningen. Jörgen Jönsson utvisad. För en fasthållning. När Frölunda kommer på nytt. Kimmo Eronen. Wallenheim är ute. Först på den är Färjestad spelare. 10 sekunder kvar på utvisningen. Artursson och Frögren in och försvarar för Färjestad. Men nu kommer Frölunda med fart. Jonas Esbjörn skjuter. Målvakten räddar, det blir retur. Och Färjestad är fullt hållet. Ja, Esbjörn är het. Klockan studsar i plexit i plockhandsken på Wallenheim. Ja, det du säger Jonas Esbjörn, han har verkligen visat i många situationer idag. Benen går som trumpinnar på. Han är så aggressiv och vill så mycket. Där har vi det dåliga skottet av Johansson då. Magnus Johansson. Men just det här Jonas Esbjörn, just det här att ge hela tiden så mycket vilja att spruta runt honom. Roligt att se. Pressberg får pucken av målvakten Norrena. Men Frölunda tar den ut. Och här är läge. Det är Tolsa. Tolsa har Alexander Stenmästare. Han skjuter utanför. Tolsa skjuter själv. Pucken strax utanför Wallenheimos vänstra stolpe. Kallio. Kallio går in i slottet. Söker skott. Skjuter där. Målvakten räddar. Mycket, mycket, mycket farligt. Ronny Sundin. Sundin tar en tur. Släpper den till Niklas Andersson. Andersson omkull. Har på sig Kalle Sten. Släpper den in framför målet och Färjestad får inte bort den. Får inte ut ur zon. Det är tungt nu ifrån Frölunda. Här är Magnus Johansson. Johansson in framför mål. Och då lägger den Färjestad-spelaren ner klubban och täcker bort det inspelet. Man har alltså fullt två fredags i Färjestad här. Att man släpper till ytor precis framför sin egna målvakt. Har inte orken, kraften helt enkelt att rensa undan och hänga med i exempelvis Niklas Anderssons skridskoåkning. Har vi då Jari Tolsa som frästar med sitt handledsskott. Så när... Den tar, jag tror att han är på den med stöten där. Wallenheim och... Jajamän. Men just det här att man inte orkar freda liksom sitt viktigaste område just framför sin egen målvakt. Utan där kunde då Frölunda husera ganska fritt där. Man var på efterkälken hela tiden liksom. Man var steget bakom, man fick haka och försöka stoppa dem på det viset. Den gröna nu! Titta upp på byterna bakom! 51 skott han har fått på sig, Wallenheim och... Ett drygt dagsverk är det. Får begära löneförhöjning. Kan ju vi också göra förresten. In i femte perioden här. Fyra minuter. Andra förlängningsperioden. 3-3 står det. När Huvuden får pucken på axeln. Hannes Huvuden tappar den i anfallszon. Knuffas och bråkar. Den går till Niklas Andersson. Frölunda då. Kommer med fart. Tommy Kallio. En av isens bästa skridskåkare vinner den närkampen. Får tillbaka pucken bakom förlängda mållinjen. Det är två Färjestad-spelare där och de tar hand om pucken. Orkar Färjestad anfalla? Det är frågan. De orkar inte spela in pucken på rätt sätt. Det är en avvaktande avblåsning för offside och så går pucken in då i Färjestad-zon istället. Efter åker Magnus Kahn. Frögren. Lite kallt. I runden över till Per Bäck. Bäcker har back att spela, gör inte det. Behåller pucken djupt i anfallszonen och så tappar då Färjestad pucken. Och så jobbigt, så tungt att åka tillbaka när Eronen skjuter. Och så skott i dålig vinkel. Karlbäck. Ja, det vore en matchvinnare det. Ja. Titta här då, 3-2 för Färjestad när pucken studsar härifrån. Jenny har bra skridskåkning. Jenny går in och så spelar han en lös puck in framför målet. Det blev riktigt, riktigt farligt. Claes Eriksson styrde den. Ja, han var på den va? Ja. Ja. Bästa möjligheten för Färjestad då i den här förlängningsperioden.
När ishockey är på den här nivån så ser vi gärna hur många perioder som helst. Färjestad står upp bra i mittzonen. Pucken till backen Per Holberg. Holberg in med den i anfallszon. Blir bort till stolpen. Kommer Jantonen. Men pucken går förbi hans klubba. Jantonen suger in den till slut i alla fall. Och hårt jobb ner i sarghörnet av Jörgen Jönsson som dras som kull. Vill säkert ha en utvisning där på Alexander Stemme. Pucken går till Nordström och så är det skottläge för Jantonen. Jantonen skjuter och målvakten räddar. Var är pucken? Nej, den tar i hjälmen. På masken. Och då måste man blåsa av. Gunnar Johansson, ordet är ditt. En viktig detalj nu är så här att i anfallszon och en tekning kan vara helt avgörande för den här matchen. Det behövs inte mer. Nej. Jantonen som testar. En som har visat, det ser vi styrningen av Claes Eriksson. Just Marcel Jenny där som var med och passade. Han är och visar god energi och verklig vilja och bra klipp i steget. Peter Hammarström tekar. Färjestad vinner pucken, läggs ner mot mål. Går utanför detsamma. Där vågar Mats Trygg stå kvar. Rodin och Trygg inne. Och här kommer Färjestad, Jonas Jons. Det är Kallio! Och pucken tar på någon. Är det Trygg eller Rodin? Trygg, ja, som får den, får den upp mot ansiktet till lite grann. Kallio livsfarlig när han kommer med sin speed. Jonas Jonsson också stark där och bryter upp och öppnar upp för det här försöket från Kallio. Vi ser det rakt upp i ansiktet. Såg lite illa ut. Men han tar sig av för egen maskin. Rakt i ansiktet, ja. Nej, men han står på benen i båset i alla fall och läkarna tittar till. Pucken stod lite på kant där och det kanske var tur för honom. Tur i oturen så att säga. Starkt av Jonas Jonsson som tekar här. Färjestad vinner pucken. Marcel Jenny. Jag vet när vi har pratat om honom tidigare i porträtt och sådär, så har vi sagt väldigt träningsflitig, seriös kille. Och det visar sig nu också, han har ork. Ja, så är det. Ork är dygdens lön. Här kommer då Jenny, offside tycker jag på Claes Eriksson, men spelet går vidare. Och Jenny tar en tur runt mål, så vänder han om så skjuter han. Och då står målvakten där. Och det går så tungt i backcheckingen för Bäcker. Och så skjuter Jonas Jonsson. Bäcker och Claes Eriksson får nästan släpa sig tillbaka till egen zon. Kimmo Eronen för Frölunda. Pucken hos Bäcker. Bäcker till Claes Eriksson. Eriksson tvingas vända om när han stöter på Magnus Kahn. Rodin. Den ska Färjestad spelarna vara först på. Och det studsar över Ulf Söderströms klubb. Så att då får Rodin göra om det där. Den här gången skjuter han mot mål faktiskt. En ny sån där hoppande, studsande, otäck puck för målvakten. Per Lundell. Huvuden. Huvuden som ser fräsch ut. Potentiell matchvinnare. Om man får på det där berömda slagskottet som han excellerade med när han kom till Färjestad. Inte sett så mycket av i finalerna. Här då. Kahnbäck skjuter. Och Wallinheimo lämnar ingen retur. Jag tror att Kahnbäcks avsikt var att få tekningen i anfallszon bara. Här åker han och byter den gamle räven. Vi pratar lite grann om det här med energi och trötthet. Jag tror att det är väldigt viktigt just där. Nervositet finns hos alla spelare där ute. Men i vissa lägen så är det negativ på grund av att man känner trötthet och sådär. Det gäller ju att få den här nervositeten att jobba för den, inte emot. Väldigt viktigt. Man kan också slappna av så att man inte liksom åker och spänner sig, för då tar det mer kraft. Radikammer. Peter Hammarström. Direkt skott. Marina tappar pucken. Jörgen Jönsson trycks ner. Diagonalpuck. Skott mot målvakten. Erik Kacke. Det gäller att trampa hemåt för Färjestadspelarna. För här kommer i full fart. Ja, det är Tolsa. Skjuter i stolpen! Kling, sa det! Nej, sa publiken i Skandinavien.
Jari Tolsa i stolpen. Offensiva blå. Står Jantonen och väntar. Lägger sig ner pucken mot norrerna och får till en tekning i anfallszon för Färjestad. Jari Tolsa. Ja, Jari har haft ett bra skott förut. Här ser han ett handledsskott igen. Står under på en fot och yttre stolpen. Ja, det är en liten lucka där och det är nära att han hittar den, Tolsa. Peter Hammarström tekar för Färjestad. Magnus Johansson tekar för Frölunda och vinner den teken. Men Färjestad ligger på så hårt så att Hammarström får tillbaka pucken. Tar hjälp av Kalle Sten. Pelle Pressberg skjuter ett dragskott över. Går bort till Rodin. Rodin stoppar pucken precis vid blålinjen, så det är en klubba som har gått sönder. Och det är Eronen som kommer in med en ny klubba och kan kontra då. Tillsammans med Kallio. Kallio till Eronen. Eronen skjuter över! Räddning Wallenheimo. Är han på den? Jajamän. En slidning då av Silve Wallenheimo. Tre finländare. Backen Eronen åkte med. Efter att ha fått en ny klubba fick passen perfekt av Kallio. Men Wallenheimo räddade. Snart 10 minuter spelade av den andra förlängningsperioden. Oskar Ackerström. Jonas Frögren förlänger pucken över blålinjen, men Färjestad har pucken så det är en avvaktande offside bara. Per Bäcker dribblade ner. Ner i kortplanket. Där är Marcel Jenny. Jenny är stark i skridskåkningen, han jobbar hårt. Det är också så att den lyfts ner mot norrerna som tvingas blockera. Och det är lite oroligt framför Frölundas målvakt. Per Bäcker är där bland annat. Här har vi två mot en situationen. Kallio kommer upp. Lägger då över passet. Ja, det står klubban på Färjestad till den här. Så att det... Ja, det var ingen räddning. Nej, då. Det är klubba ut. Det är klubba ut. Mats Trygg. Mats Trygg som får emellan klubban här. Där. Han kommer ut bra, Wallenheim. Och han hade förmodligen fått pucken på sig. Det var en bra chans för Frölunda. Under Färjestad-tekning. Jantonen vill så gärna avgöra. Han skjuter målvakten rädda. Jörgen Jönsson har Nordström framför målet. Jönsson dras ner. Den släpper Thomas Andersson. Nordström. Bort i hörnet. Orkar Jönsson. Det gör han. Får på sig Alavara. Vänder bort honom. Får sen på sig Tolsa också. Det blir en man för mycket. Nordström tacklar Alavara. Jantonen tacklar. Men pucken är hos Alexander Sten. In med Jonas Jonsson, Kallio. Och så småningom Niklas Andersson i Frölund. Ja, det är Färjestad som har pucken, det är Per Lundell. Lundell över röda linjen. Lägger ner i kortplanket. Nu är Färjestadspelarna först i huvuden. Huvuden slår in framför mål. Där är Dieter Kallt. Kontriksläge för Frölunda. Tre man spelbara, men pucken går förbi dem. Plexit upp mot huvudet. Ronny Sundin från mittzonen. Ja, tempot sjunkit en aning. Undra på det. Sen kille som Thomas Rodin här. Han vågar vara konstruktiv. Det är lite småstressade lägen, men han håller i pucken och försöker göra något vettigt. Ja, men där står han en dålig passning till Lundell. Som tappar kontrollen över den. Nu kommer Kahnberg istället. Kahnberg då mot Lundell. Lundell fullföljer, tacklar in nästan domaren också i sargen. Och Färjestad tar pucken. Huvuden skjuter i plockhandsken på norrerna. Norrerna vill gärna ha en assist till avgörande målet. Kanske får han det här. Det är en fin passning. Frölunda kvar i anfallszonen. Ackerström är där. Läge för Kahnbäck. Kahnbäck skjuter och målvakten räddar. Oj, oj, oj. Vilket läge för Kahnbäck. Och så blir det lite brottning. Lite bråk efter avblåsningen då. Då kan vi väl gå ner till Ola Wenström. Med målvakten Lundqvist i båset. Jo, en av många med nerverna utan på tröjan, va? Ja, absolut. Det här är inte hälsosamt. Stolpskott och en klubba precis i vägen. Vad tänker du? Ja, det är jobbigt. Nej, men han spelar bra nu, Wallenheim. Och marginalerna med sig också.
De måste slinka in snart. Hur slutar det här då? Jag hoppas på seger. Ja. Frölunda låg alltså under med 3-1, gick upp till 3-3. Och har ju haft de flesta möjligheterna här i förlängningen. Som nu pågått i 32 minuter. Effektiv speltid. Jörgen Jönsson för Färjestad. Greger Artursson. En riktig temposänkning här. Artursson. Marcel Jenny och Bäcker är det som forecheckar. Artursson. Jenny. Bra jobb i mittzon. Här kommer Karnbäck igen. Blir lite upphakad på väg. Claes Eriksson. Färjestads lagkapten. In med pucken i anfallszon för Färjestad. Per Holmberg. Sju minuter kvar av perioden. Erik Kakko. Ballen ner. Ja, ingen riktigt spel, utan nu är det lite ställningskrig och lite tveksamheter från båda sidor. Inga rejäla pass, utan man söker men man hittar inte mycket, för det är inte många spelare som rör sig riktigt bra. Öppnar inte upp för varann. Per Bäcker begrundar. Det är just det här att man måste orka röra sig, måste visa sig för sina medspelare, göra det lätt för sin kompis, inte åka och gömma sig. Skott i bröstet. Ja, vilket tryck det är på målvakter egentligen. Magnus Johansson testar Wallinheimo. Inget folk i vägen, inga större problem att ta. Men känns ändå liksom nervös varje gång det kommer ett skott mot målvakterna. Framför mål finns Jankov. Nu finns han bakom målet och för där är pucken. Jonas Jonsson. Rodin skjuter utanför. 14 minuter förlängning. Andra perioden. Radekammer. Marko Jantonen får mycket speltid här. Jantonen då tar fart. Tar in pucken i anfallszonen, får på sig Karnbäck. Karnbäck hänger sig på och så läggs pucken in framför mål. Vågar de stöta? Ja, det gör de. Och då skapas läge här för Karnberg. Karnberg kan bryta in. Karnberg skjuter. Målvakten räddar. Han står kvar och så blir Wallinheim och pååkt. Inte så farligt tror jag. Och inte avsiktligt, ja, hoppas jag. Ja, det är hans gamla polare Ackerström. De har ju haft några duster innan och Ackerström fram på. Karnberg som... Får ett lite läge där. Det förivrar sig egentligen, kan jag säga, Kalle Sten. För det var han som var en av Färjestads killar som skulle täcka upp för sin polare där. Men gick bort sig lite grann och Kahnberg kommer in. Dragskott, men Wallinheimo står väldigt väl placerat. Och det kommer då Ackerström och gör sitt jobb på Wallinheimo. Magnus Kahnberg, 14 A-landskamper. Draftad för Carolina Hurricanes. Född 1980. Kalle Sten gör det där väldigt bra. Får pucken till Pressberg. Pressberg droppar till Sten. Sten skjuter. Målvakten räddar. Vet han vad han har pucken? Ja, det gör han. Han kniper ihop där med benskydden. Färjestad får skott på mål, men de får ofta skjuta ur ganska dåliga vinklar. Kommer inte in på mål riktigt.
Och skott därifrån ska ju målvakten ta, det gör också norrerna. Ulf Söderström vinner tekningen. Rodin spelar till Huvuden. Huvuden in framför mål. Där blir det retur. Och returen tar på skridskor. Och nu jobbas det febrilt. Men Färjestadspelarna kommer inte åt pucken. Lundén. Bra byte av den här Färjestadsformationen. Lite kallt här läge framför mål. Men Söderström håller i pucken. Kanske för länge. Slår in den där framför mål. Och det är mycket nära där i Huvuden. Var det pucken? Ingen vet. Nej. Dieter, ingen vet. Dieter Kalt ligger här nere. Och, frågan är vad den tog. Tog den i målramen, Måne? Det var en mycket, mycket bra möjlighet för Färjestad. Det var ett kanonbyte av Ulf Söderströms formation. Det är Söderström som har pucken här. Ja. Kalt har ju läge framför mål. Kommer Ulf Söderström att få fram det här? Den ligger ja, i stolpen, Tora. Dieter Kalt i stolpen. Lite kallt var ju så aggressiv just innan i bytet också och kommer in här nu. Och där ser vi då hans skott i stolpen. Ja. Marcel Jenny. Jenny tar en tur och så dras han ner och så lägger han ner mot norren. Ner mot norren. Där är Claes Eriksson och forecheck. Där är också Per Bäck. Och så bryter Jenny. Han står kvar in vid sargen, får pucken på sig. Marcel Jenny. Läge för Frölunda kontring. Hårda tag när Artursson faller. Niklas Andersson bryter in på mål. Via Frögrens klubba upp över plexiglaset. Niklas Andersson. Ja, det studsade Färjestad tillbaka lite grann och satte press på. Man såg där hur energinivån höjdes liksom i hela laget när man fick de här chansen och man grävde sig fram. Just Ulf Söderström som lurar sin kille lite grann och kommer runt mål och lägger in för kallt. Och några situationer till där tycker jag Färjestad visar mycket mer energi än vad man har gjort tidigare här i Sadden. Om exakt en minut så är den här matchen historisk. Då är det den längsta finalmatchen genom tiderna. Rekordet Modo Malmö 94. Foppa Forsberg avgjorde 36:52 var tiden för det Sadden-målet. Nordström. Jantonen. Nordström går på mål, slår på tennis utanför. Ja, det är blås för hög klubba. Klockan stannar på 16:22. En halv minut kvar till rekordet alltså. Pass av Artursson. Här störtar då Frölunda på mål. Räddning, retur i stolpen! Retur i stolpen! Alla vara i stolpen. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Axel Alla vara. Öppet mål. Han höll ju på att förstöra rekordet. Ja. Oj, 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 oj. Inget mål har han heller. Vilket mål det hade blivit för Jan Axel Alla vara. Ja, det skönaste någonsin. Skönaste någonsin. Oj, oj, oj. Och det var ett lite slarvigt inlägg av Thomas Rodin som öppnar upp. Esbjörs först. Ja. Alla vara där. Ja, insida stolpe. Vunnen tekning, det är inte slut än. Och så styrning! Och det är farligt! Var är pucken? Den ligger under Wallinheimo. Och nu är det Frölunda. För ett par minuter sedan så hade alltså Dieter Kalt en vinklad backhand i insidan av norrerna stolpe. Och nu var det en backhand ifrån Alava. Jonas Esbjörn som fullföljde den returen tidigare som vi såg. Men här har vi då första situationen. Nu kommer Alava här och lägger en insida stolpe. Ja, det... 16:46 på klockan. Det vinner Frölunda. Alexander Sten tekningen igen. Erik Kacko. Kacko skjuter och det blir retur igen. Och nu måste Färjestad få bort pucken för han kommer Frölunda att göra mål här. Rekordet är slaget. Vi är på 17 minuter av den andra förlängningsperioden när Alavara slår in pucken framför mål. Färjestad får varken tag i spelare eller puck. Där faller Alexander Sten.
i kamp med Bäcker. Var det pucken? Ja, den är loss där. Mycket, mycket nära utvisning. Borde kanske ha varit det också. Men spelet går vidare. Bara en utvisning i förlängningen. Och den drabbade Jörgen Jönsson i Färjestad. Ronny Sundin. Får pucken för långt ifrån sig. Vi får den ändå ut ur zon i alla fall. En annan som har bra ben också som vi har sett här i förlängningen. Claes Eriksson är duktig och har hela tiden fart. Får puck i mittzon vissa lägen, tar fart, han hela tiden trampar på. Och det är det som behövs för Färjestad. De killarna som har farten måste ta det ansvaret. Ta in pucken och liksom hjälpa till och dra isär Frölunda. Per Lundell plockar ner pucken. Lyfts ner mot Norrena som lägger handsken på den och vi får en tekning i Frölundas försvarszon efter 17:46. 2 minuter, 14 sekunder kvar av den här perioden. Sen ska det spolas is på nytt. Ulf Söderström. Det har varit väldigt bra i den här förlängningen. Orkar han åka hem också? När Frölunda kommer. En lång passning som touchas på vägen och som slås av. Det blir ingen icing. Niklas Andersson fullföljer. Tacklar Rodin och det gör att Rodin spelar pucken på Jonas Jonsson. Jonsson gör det jättebra och så dras han ner. Och det borde ha varit en utvisning. Men... ja, nu är det handboll. Det ligger 4 spelare på isen. Och Färjestad ska vara glada att de klarar sig undan utvisning. Och Jonas Jonsson kan inte hålla sig för skratt. Det är ruskigt tryck nu och vara domare. Det är... jag säger så, jag vill inte vara där nere. Jag skulle inte vilja vara domare nu. Sådana situationer som händer hela tiden här. Och vi ser ju där att det är klart att Jonas Jonsson blir neddragen. Sen blir det ett riktigt pucksex om den där pucken. Ja, men det råder ju ingen tvekan om att Ulf Söderström hade blivit utvisad. Först är det hakning och sen är det fasthållning. Men Andersson har lagt ribban högt och jag tycker det är skönt på sätt och vis att domaren inte vill avgöra matchen. Men Jonas Jonsson gör ju en bra individuell prestation. Ja, och han lurar ju sin gubbe. Ja, men jag tycker ändå att det är viktigt just att spelarna tar ansvar när det nu är så här tight som det är. Och det tycker jag man har gjort hittills. Ja, det har ju inte varit fult. Nej. Inte på något vis. En härlig kamp är det och den fortsätter. 1:50 kvar. Av den andra förlängningsperioden. 3-3 i Skandinavium. Frölunda har 3-0 i matcher. Gör de ett mål till i de svenska mästarna. För första gången sedan 1965. Och nära har det varit. Och nära kommer det säkerligen att bli igen. Här kommer Ackerström. Skjuter i dålig vinkel. Men Wallenheimo har pucken i plockhandsken. 1:25 kvar. Ackerström. Jag tycker det är många i Frölunda som fortfarande har pigga ben jämfört med Färjestad. Kahnberg, Jörgen Jönsson attackerar varandra. Och 19-åringen Alexander Sten får fortsätta ta viktiga tekningar. Och vinner många, men den där förlorar han. Men han jobbar sen så hårt så att Radikander får ingen lugn och ro och får inte pucken i zon. Den tar istället Frölunda spelarna. Hammer då till slut sparkar pucken ut i zon. Och så faller Nordström, men då kan ju inte Andersson ta någon utvisning. Nej, men det såg inte Andersson, för han tittar på en helt annan situation framför Färjestadsbås. Han hade ryggen mot den. Okej, det var också en klar utvisning. 2-1, lägger det Bäcker, får han in pucken? Nej, han får den på Kacko. Ett bra läge för Färjestad. Byte i det gul-lila laget. Hade Frölunda lite tur då, att Andersson tittade åt ett annat håll. Jag tror inte han hade tagit den. Nej, i alla fall, i och med att han släppte den på Jonas Jonsson. Det måste vara konsekvens. Här kommer Magnus Johansson. Johansson har bra fart. Han släpper på Niklas Andersson. Andersson skjuter 1-2 gånger vid retur. Vissa besvärda för Wallenheimo. Per Bäcker med Kallio i ryggen. Bäcker tar för god tid på sig, men får ändå pucken ur zon. Det är mindre än halvminuten kvar.
när Jenny Harden spelar en snett bakåt i skott. Målvakten får inte pucken för det går på Ronny Sundin som går ner när Greger Artursson var det som sköt. Fint framspelad av Jenny där också. Ja. Skott från mittzon, Ronny Sundin. Du showar Wallinheimer lite. Vad skönt. Han är så avslappnad så han kan göra det. Ja, benparad här från Niklas Andersson. Han slägger sig och plockar pucken sen på slutsignalen. Vi har spelat två förlängningsperioder i den här finalen. Den klassiska finalen, den längsta finalen genom tiderna. Det står 3-3 mellan Frölunda och Färjestad. Det är snart midnatt och dags för den sjätte perioden. Ja, ni hörde rätt om ni inte har varit med tidigare. Välkommen in i en rysare. Hur länge tänker ni hålla på? Det får bli ett snabbt slut om vi gör målet, gärna för mig. Vad har ni gjort i pausen? Men ni måste ni börja äta och dricka rätt. Ja, det gör man alltid, men det är någon extra banan och så vidare just nu. Är de trötta? Nej. Vi är absolut inget tröttare, trots att vi kör på 3-5 och har gjort nu i två perioder. Ja. Då så, fortsätter vi. Fram mot tolvslaget alltså. Jag kommer att ta del av spänningen. Publiken i Skandinavium har till sin lättnad och glädje just fått veta av spiken att parkeringshuset har förlängt öppethållandet till 1:30 i natt. Så att det finns marginaler om de vill ha ut bilen, och det vill de förmodligen. Om det blir en glad eller en ledsen bilresa hem härifrån, det får vi strax veta. Det kan ta 5 sekunder, men det kan ta ett par perioder till också. Det är 3-3 alltså. Vi har spelat två förlängningar. Det är den längsta finalmatchen i svensk ishockeyhistoria. Modo Malmö från 94 i Kempehallen är passerad. Frölunda är rött. Till anfall direkt. Med första formationen. Gallio fintar, vrider och vänder. Gör det ganska bra. Hit fram. Pucken upp ovanför den så kallade jumbotronen. Och det är blåst. Ronny Sundin, 5 mål. 4 ass. 4 assist alltså. 9 poäng. Plus 11. Han har varit inne på 11 mål framåt mer än vad han har varit bakåt, så att säga. Han har plus statistik som är grym. Mycket bra, mycket bra. Då räknar man ju bort allt som har med powerplay och boxplay att göra, utan det är 5 mot 5 eller lika antal på banan. Okay. Det styrs ut. Där är Jörgen Jönsson. Han är den på tennis. Med hjälp av Nordström. Jönsson är där. Den kom han ju mål som ett huvudmål på hela slutspelet. Nummer 21, Jörgen Jönsson. Pucken ut i spikerbåset. Några som får jobba hårt också, det är domarna som nu... De får ju inte sätta sig på bänken och vila som vi ser Färjestadspelarna göra här, utan... Det gäller för Thomas Andersson att gnugga på hela tiden tillsammans med sina linjedomare. Ser han går och skaka på benen ibland. Ja, det ser jag nu också här utom bild, att han skakar på benen lite grann för att... Han har blivit krampkänningar där också. Målvakterna, de får inte bli skakiga i benen. De får inte heller vila. Nej. En minut spelad. Tredje förlängningsperioden. Frölunda ligger på, det är Joel Lundqvist och kompani. Det är Kahnberg. Det är Patrik Kornbäck. Ulf Söderström för Färjestad. Ballar i sargen för Dieter Kall. Pucken går förbi honom in igen i Färjestads zon. Läggs ut där. Med fart kommer Huvuden, men pucken studsar fel för Färjestad. Och Frölunda kommer då genom Akterström djupt ner backen. Färjestad igen. Ja, det är kontring på gång. Här kommer Mats Trygg. Astrid skjuter från mittzonen på Norrena som släpper pucken direkt, vill inte ha en tekning, men han lägger den sen på Huvuden som är lång. Men Huvuden får inte med sig pucken, istället är det Ronny Sundin. Droppassar till Kallio, framför mål finns pucken i mål! Är det Niklas Andersson? Det är Tommy Kallio som petar in. Vilken glädje!
den tredje perioden. Avgörs det hela. Och vi måste få se igen vad som hände. Vi måste få se igen vad som hände. Kom igen då! Tommy Kallio, självmål! Är det inte ett självmål på skridskor på en Färjestad-spelare? Vi är mitt i guldregnet nu, Conny! Ja! Underbart! Hur gick det där till? Ja, det kvittar! Skitsamma! Alltså, berätta vad du känner och tycker! Nej, men den här publiken och i Göteborg är värda det här guldet. De har kämpat i många, många, många år. Ser du omkring här? Va? En trogen publik. Och sen vann vi serien också. Så att jag tycker att det helt på sin plats. Du är van mästare, men jag antar att du kan inte få för mycket av sånt här, va? Nej, jag menar, det är ju killarna, de är fantastiska. Det här är ett underbart gäng att jobba med. Det ska ni veta. Ja, det har vi förstått. Vad är det, om du kan försöka sammanfatta, som är de absolut avgörande punkterna? Ja, alltså det här är ju en process som Frölunda har jobbat med sin ungdomsverksamhet. Och så har man fått lite spetsspelare också till laget. Niklas Andersson kom hem till exempel, va? Och Magnus Johansson, Ronny Sundin och sen de här unga killarna. Det är en jättefin mix. Maratonmatch, det blir maratonfirande, va? Ja, jag skulle tro det, va? Grattis! Tack så hemskt mycket, Ola. Tack! Nu är guldhjälmarna på. Efter fyra förlorade finaler 1966, 1967, 1980 och 1996 står Västra Frölunda Hockeyklubb under ledning av Conny Evensson som SM-segrare. Klubbens andra SM-guld genom tiderna. Det var 38 år sedan. Och efter fyra raka, Stefan Persson, finns det ingenting att invända. Även om segermålet här var väldigt tursamt. Ja, men det är så rättvist, för att Frölunda har verkligen visat en vilja och ett gå som jag länge sedan man har sett. Just det här att man har vilja vinna bara. Det är så jävla gott! Varför sitter du med? Är det så här du ska sluta? Ja, det är det! Det blir inte mer nu! Nej, nu ska jag fira! Berätta! Hela sommar! Ja! Herregud. Ja. 41 och 56 in på förlängningen avgörs det hela. Och vi vet fortfarande inte riktigt hur det gick till. Tommy Kallio drog in pucken framför mål. Ja, jag tyckte att det tog alltså ett ben och en skridsko in, och att det var sista skridskon det träffade var en Färjestad skridsko. Så att det var... Men det är inte heller konstigt att efter så mycket speltid och så mycket chanser blir just en slumpuck som avgör. Nej, det är väldigt ofta just att det är en slumpuck. Alltså det är så mycket krigande och det är såna tillfälligheter. Och det bevisar det här igen, att det är tillfälligheter. Till glädje för Frölunda då. Här är Tommy Kallio. Han påstår att det var han som gjorde det. You did it! Had some luck there, and we had great chances, but a lot of times games end like this, just a lucky goal. Do you know how you did it? I was trying to pass, and I think it hit somebody's skate and went in. Doesn't matter now. No, it doesn't matter. This is unbelievable. This is just unbelievable. You didn't. I'm tired. Have you enough to party tonight? Always enough for a party. Tell me about your feelings. It's just, you know, it's the experience of hockey. Just tired and feels good up here, you know. It's been a tough season and... Listen to your fans. Ja, han tog hjälp, Kallio, såg vi ju den bildvinkeln av en finländare dessutom, nämligen Hannes Huvinen. Han lade ner pucken mot Niklas Andersson, men pucken tog på huvuden och in i det egna målet.
snöpligt för huvuden. Odiskutabel glädje och lycka för Tommy Kallio som vinner poängligan dessutom i slutspelet. Han gjorde 14 poäng på 10 matcher i grundserien. Han har i slutspelet på 16 matcher kommit upp i 15. Mikael Andersson mottar bucklan av ishockeyförbundets ordförande Kjell Nilsson. Lematt-pokalen. Där Frölunda har en inteckning alltså från 1965. Och där är gubben med guldbyxorna. Conny Evensson. Två SM-guld med Färjestad. Två VM-guld med Tre Kronor. Och två SM-guld med det här laget, Färjestad. Som inte räckte till. Förlusten av Rickard Wallin, Mattias Johansson, Sergej Fokin, Erik Kakko och Martin Gerber blev för tunga att bära i den här konkurrensen. Ja, vilken hyllning av publiken. Vi lyssnar. Efter 7 sorger och 8 bedrövelser har det lyckats för Frölunda. Här har vi målet igen på Hannes Huvunen som inte hinner med någon assist i slutspelet. Han gör bara mål, tyvärr det sista egen mål. Det måste kännas fruktansvärt tungt och vara ansvarig för ett sånt mål i ett sånt läge. Mottagare i ishockeyförbundets pokal på andra platsen i SM. Bra till att